Vid seger mot Frölunda idag. Göteborgarna som är på plats i Coop Norrbotten Arena med ett enda krav på sig. De måste vinna. Ja, det är solklara förutsättningar den här hockeylördagen i Coop Norrbotten Arena. Det är Roger Rönnberg och hans Frölunda som är piskade att vinna om säsongen inte ska ta slut ikväll. Medan Thomas Bulan Berglund och hemmalaget har chans att säkra en plats i finalen för första gången sedan 2013. Och som alltid på lördagarna har vi också med oss V75 idag från Halmstad och tredje deltävlingen i Paralympics travet. Varmt välkomna till oss inne i Coop Norrbotten Arena med solklara förutsättningar i semifinalen. Frölunda måste vinna idag. Punkt. Dit har vi kommit, Lena. Det är precis vad du säger. Det är punkt på det. Och det handlar om Frölunda. Vi kommer komma in på det längre fram också. Men det handlar om effektiviteten. Frölunda spelar en hockey då som fungerar. Men det handlar om att göra mål i de här matcherna. Mm, vilket de inte lyckades med senast när man blev nollade i Skandinavium. Samma läge har vi i den andra matchserien efter att Färjestad besegrade Rögle igår. Så är det Karlstad-gänget som har 3-1-ledning och matchboll imorgon. Ja, jag tycker det var så pass tydligt också. Det var en rätt, vad ska man säga, omtumlande match för många under den här kampen i Karlstad. Men som Färjestad kommer ut och gör 3 mål i de här överläge där de bara har gjort i den här serien 1 tidigare. Som tog vara på de chanserna de fick. Och Patrik Lund drar på sig matchstraff i det där läget. Och idag kom också beskedet att han är avstängd de kommande 3 matcherna. Ja, väntat. Och det där var ett matchstraff som tog Rögle tillbaka in i matchen även om det inte räckte hela vägen. Gjorde inte det, men här började det skaka till lite grann när det gäller framförallt för Färjestads del. Och då ser vi också skickligheten i Rögle. Här tänkte man, 3-2 målet kommer det här. Möjligheten till 5-3, Tambellini som trycker upp den i nättaket dessutom. Oj, nu finns chansen till att komma tillbaka, trodde jag och kanske många med mig. Men det gjorde de inte när det gäller Rögle. Nej, utan Färjestad i 3-1-ledning inför deras match imorgon. Och samma läge då här för hemmalaget i Luleå inför den här drabbningen. Och de har satt sig i den sitsen genom segern i Skandinavium senast. Där Frölunda hade mycket av spelet, men det var Luleå som gjorde målen. Ja. Och det är ju det handlar om, att göra det här målet som fantastiska mål som Andreasson sätter in till Tyrväinen. 1-0-målet som är så pass viktigt att Luleå också har tagit ledning i matcherna. Det är bara i första matchen som Frölunda kunde vända. Och Luleås försvarsspel, vi kommer vara inne på det garanterat i den här sändningen också. Det är det som fungerar just nu för Luleå som stänger ner Frölunda i en hemmaborg. Och det här är ju ett lag som byggt och byggt år efter år för att ta sig fram till SM-final. 1 guld har de historiskt. Senast de spelade final var alltså 2013. Nu kan man här idag säkra en finalplats. Ja, jag tror att det är faktiskt ganska många som är nervösa. Då pratar jag inte bara om spelare och ledare utan hela fansen och hela Luleå med omnejd som är nervösa. Och tänker att oj, ska vi hamna? Kan vi ha möjlighet att hamna i final? Vore ju supertuffa. Solklara förutsättningar spelmässigt inför den här matchen. Nu ska ni också få förutsättningarna solklara för er från våra kommentatorer Johan och Staffan. Ja, men så är det. Det är en del ändringar i lagen, framförallt i Frölunda bortalaget. Men vi börjar med Luleå. Konstantin Komarek, den spelskickliga österrikaren, har haft mycket skador den här säsongen, kan inte vara med idag. Vilket innebär att en pigg finländsk yngling vid namn Olli Nikkopetri kommer upp i kedjehierarkin. Ja, jag tyckte han gjorde en bra insats i framförallt match 2 när han fick kliva in. Einar Emanuel som utgick där från Omarkskedjan och Andreas som var avstängd. Han har gjort det bra, så han, det blir spännande att följa hans resa här. Det är ändringen för Luleå när det gäller Frölunda. Man går med Matt Tomkins i mål. Michael Schwarze kan inte spela kvar hemma i Göteborg. Och sen då Andreas Borgman som utgick i förrgår kommer inte heller till spel. Och här pratar vi ju ett monumentalt avbräck. Ja, verkligen en av ligans, kanske ligans bästa back. Men vi kollar här från match 2. Den tacklingen från Tyrväinen sent i match 2 fick Borgman att utgå från den tillställningen. Spekulerar, men möjligtvis att den tog så pass illa för trippingen i match 4. Ja, den var ju inte så farlig. Landar kanske lite olyckligt med armarna ut från kroppen. Men axeln, nyckelben, jag är ingen läkare, men det såg olyckligt ut.
och ingen Borgman kommer till spel. Jättetungt för Frölunda och inte minst för Frölunda. En som däremot kommer till spel för första gången sedan 25 september. Han har missat 55 matcher på grund av knäskada. Det är Jakob Nilsson. Vi blev nästan förvånade när Kristoffer Näslund, assisterande tränare. Det sista vi sa från tränarrummet. Ja just det, Jakob Nilsson är tillbaka. Ja, verkligen inte spela matchen slutet på september. Visserligen då 4 poäng, 3 mål på 5 matcher. Hade en jättefin start på säsongen. Korsbandsskada, men är alltså nu tillbaka. Jag tror inte vi ska förvänta oss några underverk från honom, men jättespännande att han är tillbaka. En som gjorde comeback senast och var lika bra som någonsin tidigare, Simon Edvinsson. Ja, född 0-3. Jag tycker han tillsammans med Folin var ju kanske ligans bästa backpar fram till första landslagsuppehållet. Så att, han gjorde en jättebra match med väldigt, väldigt få, väldigt, väldigt få misstag i den matchen. Så att, får se om man kan bygga vidare på det. Ja, Simon, solklara förutsättningar. Ni behöver vinna idag. Hur är känslan inför den här fighten? Den är ändå bra. Vi vet vad vi behöver göra. Vi behöver vinna den här matchen och två till efter det. Så det är det vi är beredda att gå ut för att göra. Tillbaka senast. Får mycket beröm av våra experter för din insats då. Vad känner du själv kring den matchen? Nej, men som sagt, man vill bara gå ut och köra på. Missat några matcher, varit tufft att kolla på vid sidan av, men nu är man tillbaka och då vill man ju vara med och hjälpa laget. Ingen Andreas Borgman idag, vad innebär det för er andra backar att kliva upp och ta ansvaret för honom? Ja men precis, det är tungt avbräck, men som sagt, vi är ett lag, vi måste kunna vinna utan honom också. Ja, som sagt, vi har en bra känsla och vi ska göra allt för att gå ut och vinna den matchen. Och vad är det viktigaste för er då för att lyckas med det lagmässigt idag? Ja, som sagt, göra mer mål än dem. Tack så mycket. Tack så mycket. Ja, det är ju ofta ett vinnande koncept att göra mer mål än motståndarna från Simon Edvinsson. Men just målskyttet har ju varit ett problem för Frölunda den senaste tiden. Dels att de har haft problem i effektiviteten, men också såklart en bidragande orsak till att de har svårt att få den där pucken över mållinjen har varit en stundtal storspelande Joel Lassinantti. Studsade puck och Lassinantti täcker ytterligare en gång längs isen. Söderblad, skott, räddning, Lassinantti, hårt träck. Sen vatter inne fram till kassen. För egen del så tycker jag huvudsaken vi vinner och kan jag hjälpa till och bidra så är jag glad. Tar på klubbskaftet, men inte långt ifrån. Friberg skjuter ro i blocken på Lassinantti. Ja, men det är lite grann som ett olöst sudoku som ligger där, tycker jag. Vi behöver hitta ett sätt att slå hål på Lassinantti. Och Norlinde kommer här i friläge för ett mål, men då är Lassinantti tät på högersidan. Vi hjälpte åt så bra. Det är så många skottäckningar i avgörande lägen som... Ja, utan dem hade jag ju inte varit en nolla idag. Men en nolla var han senast i Skandinavium. Har ju de senaste åren varit en toppmålvakt i ligan. Hur mycket betyder han för sitt Luleå? Massor, självklart. Och det som är så intressant också med hans en sak i målvaktsspelen, den här explosiviteten som han har och fantastiska rörligheten i målet. Men han har ju en hjälp också av sina försvarsspelare. Och inte bara backarna utan hela laget som täcker skott, får de skotten som han vill ha dessutom från vinklarna. Det underlättar också hans arbete på ett helt annorlunda sätt, eller på ett bra sätt för hans del. Och personligheten är fantastisk. Han är en mycket, mycket varm människa som ger möjligheterna för dem runt om honom. Alltså att bara, du vet, du gillar att spela framför honom. Och han är fantastisk att ha att göra med. Jag har haft att göra med honom 2016 i Tre Kronor. Han följde med som tredje målvakt. Och den träningen, det handlar ner i arbetet runt om laget som en tredje målvakt. Han sa, det här finns inget bättre. Det finns absolut inget bättre än att få vara med i ett landslag och få vara med. Ja, men du är tredje målvakt. Spelar ingen roll. Jag är ju med i landslaget. Alltså det, jag lovar det, en av de absolut häftigaste målvakterna jag har haft och fått vara i närheten av. Inte bara jobba med, jag är inte målvaktstränare, men får vara i närheten av. Den personligheten har Joel Lassinantti. Jag har också gillat av Thomas Bulan Berglund som en viktig del till att få spelare att trivas här i Luleå. Att han tar ett stort ansvar med nya spelare som kommer in i truppen. Höll ju också nollan senast då mot Frölunda i Skandinavien. Han har hållit 2 nollor mot dem även i grundserien. Och så här tänker Joel Lassinantti om just Frölunda som motstånd.
har ju mött dem ganska många år och de spelar på samma sätt, så jag gillar ju de typer av matcher. Det blir ganska intensivt och mycket spel nära kassen, och jag försöker bara ligga rätt i position helt enkelt, och nu har det lyckats några gånger, så jag ska se till att det ska bli det framöver också. Att ha matchboll är såklart en god känsla såklart, men att slå in den, vad tänker du om det? Nej, vi vet om att de kommer ju komma ut desperata. Det gäller ju för dem att göra sitt yttersta, och vi ska försöka motsvara det och spela det spel som vi har tänkt oss. Och ja, men vi vet att det krävs väldigt mycket också, så det ska vi ska sikta på att spela vår högsta nivå ändå. Jag tror att det kommer bli en skillnad, Luleå, jämfört med det förrgår, lite mer defensivt inriktat gentemot vad vi kommer få se i eftermiddag? Nej, det tror jag. Jag tror ändå att vi kommer försöka gasa och ha mycket pucken i hav, och förhoppningsvis är det i offensiv zon. Och idag behöver Frölunda överlista Joel Asinanti om säsongen inte ska ta slut här och nu för göteborgarna. Vi tar en paus på TV4 när vi är tillbaka här. Så ska vi lära känna backbjässen i Frölunda, Christian Folin, lite närmare på C More. Där fortsätter vi med mer målvaktssnack. Tips på toppfotboll. Köp en Haribor, så är du med. Just nu pågår vår stora season sale med fantastiska priser på sängar, soffor, matgrupper och mycket mer. Dessutom kan du dela upp ditt köp på 10 månader, helt utan ränta och avgifter. Välkommen till Mio. Förvånas du över dina torra och fula fötter? Gör det enkelt. Footmender fixar fötterna. Alltid gott med en boy. Du har ett val. Att se det här eller inte. Vi gör tusentals val varje dag. Vi köper, scrollar, klickar, skippar. Är det inte dags att sluta? Och istället göra val som känns rätt. Nu och för framtiden. Köper du nytt? Eller begagnat? Gör det din pappa gjorde. Eller inte gjorde. För vad du köper, hur du lever och det du bryr dig om måste kännas rätt. Det är det som räknas. Hej Sverige. Din hälsa är allt för oss. Därför har vi tagit fram våra egna kvalitetskontrollerade varor som är bra. Både för dig och plånboken. Allt för att du ska må bra. Köp Samsung Galaxy Z Flip 3 eller Fold 3 hos MediaMarkt. Så får du Chromebook 4 på köpet. Läs mer och beställ på mediamarkt.se. Frankful. Always climate smart. Age Delay. Återfukta och skydda din hud under dagen. Om natten, förbättra hudens elasticitet och reducera fina linjer. Och däremellan, sov gott och skratta mycket. Ako, simply effective. Mind. Lunar. Body. App. Lunar. Gillette ProGlide. Utformad med våra vassaste blad och en flexibel kula som följer konturer för en oslagbart nära rakning. Ditt ansikte uttrycker mer än bara ord. Välj en enastående rakning och låt din bästa sida synas. Gillette, the best a man can get. Många skulle säga att guld är världens mest värdefulla metall. Men är det så? Fossil-free steel. Och vissa säger att vi måste flyga mindre. Andra att elbilar kommer med räckviddsångest som standard. Och de flesta tror nog att ett energibolag bara jobbar med, ja, energi. Upptäck vad vi gör idag för att du ska kunna leva fossilfritt imorgon. Vagidonna är en vaginaltablett för torra slemhinnor i underlivet vid övergångsåldern. Besvären kan bero på östrogenbrist. Vagidonna innehåller samma östrogen som produceras naturligt i äggstockarna. Kan fås receptfritt på apoteket. Läs mer på vagidonna.se. Pop, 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 pop.
Just can't wait to get on the road again. The life I love is making music with my friends. Just nu på Circle K. Om du tankar tre gånger så kan du vinna boendepaket eller entrébiljetter till Gröna Lund, Skara Sommarland, Furuvik eller Kolmården. Välkommen! Mm, vilken härlig gratäng. Har du gjort det? Mm. Mormor kanske vill ha receptet. Ja, gärna. Peka potatisgratäng. Så god att du kallar den din. Nu finns en färsk. Ja, färsk pyttipanna. Du hittar den i kyldisken. Nyhet, Sensodyne Nourish. Det är dags att tänka om kring tandborstning. Sensodyne Nourish ger näring och stärker tänderna. Investera i friskare tänder. Livet är för kort för gillningar i tänderna. Vissa investerar ju i konst. Jag har valt att investera i minnen. Här har vi gräs från Highbury. Butchers bandage. Det är fortfarande klibbigt. Regnvatten från Stoke. Mm. Gassas tuggummi från FA-cupen 91. Fotsvett och tigerbalsam. Det här är till dig som vill inspireras. Och dig som gillar när saker är som de alltid har varit. Visste du att man även kan använda fond i kalla såser? I want the touch of taste. Nej då. Nej, bara... Akta, ni målar! Men pappa, allvarligt. Det är inte kul längre. Skojar bara. Ja, det ser ju helt nymålat ut. Demideck Infinity med banbrytande ny teknologi. Vår allra bästa någonsin. Och vad gör era föräldrar då? Min mamma programmerar. Min pappa spelar paddel. Jaha. Han kanske jobbar med något också? Nej, jag tror inte att han hinner. Han har jättemycket paddel han måste göra. Jag förstår. KPA Pension. Pension för dig som jobbar i kommun och region. Double Sesam, en nyhet från Korvbrädsbagen. Välkomna tillbaka ska ni vara. Det här är SM-slutspelet och semifinal mellan Luleå och Frölunda, där Frölunda är piskade att vinna för att säsongen inte ska ta slut idag. Det är Luleå å andra sidan kan säkra en finalplats. Semifinalstadie är vi också på i Champions League-fotbollen och världsklassfotboll som bjuds på under veckan. Här förväntar vi oss en sprakande hockeymatch när allt står på spel, framförallt då för Frölunda som måste vinna för att ta den här matchserien vidare. En Luleå seger och de är klara för final. Och en huvudfigur i Frölunda ska vi nu lära känna lite närmare. Jag pratar om backen Christian Folin, som inledde karriären tidigt i just Frölunda, är ju från Göteborgsfrakterna och spelade där i juniorålder. Åkte sen över ganska tidigt till Nordamerika, spelade college hockey innan han tog den vägen in i NHL och flera olika organisationer där. Sen kom han ju tillbaka till svensk ishockey i fjol, landade i Växjö Lakers där han blev svensk mästare för första gången i karriären, innan han då inför den här säsongen flyttade tillbaka till Göteborg och Frölunda. Och han har ju under åren i Sverige gjort sig känd som en fysiskt stark spelare, och det är ofta i den statistiken som han sticker ut. Men tittar vi i det här slutspelet jämfört med hur det såg ut i fjol i Växjö, så är det inte samma fysiska närvaro på Christian Folin som det var då. Nej, det är precis. Det har någonting. Jag ska inte säga att jag vet någonting, men jag vet inte exakt vad som har, om det är något problem i hans, vad ska jag säga, skada, om det finns en skada inblandad i sättet han spelar på. Men inte samma fysik. Men däremot skotttecknet, det kan han alltid vara i vägen för någonting. Men fysiken, inte riktigt. Senaste matchen tyckte jag att det var ett lyft för honom. Där bör han gå på lite hårdare. Mm, ja, men för vi svarade så, Staffan Kronvall, att i Skandinavium senast såg vi mer av den Christian Folin som vi känner igen från Växjö-slutspelet i fjol. Ja, absolut. Jag instämmer med det. Jag tyckte att han klev upp och var den här fysiska spelaren. Får stopp i spelet, krymper ytorna för motståndarna och så vidare. Förra året tillsammans med backpar i Larry Melart där, så var han ju en general slutspelet igenom. Jag tyckte visserligen att han var bra i Växjö-serien. Men i den här serien så var det först i match 4 senaste Skandinavium när han klev upp på sin nivå igen, delade ut sina tacklingar, hans närvaro och betydelse inte minst för Simon Edvinsson, för Mattias Norlinder och Filip Johansson, de ynglingarna där i Frölunda, tror jag är gigantisk. Mm, och det är det sättet han behöver spela på för att bidra till sitt Frölunda. Och du, Staffan, åkte till Göteborg för att träffa Christian Folin och prata mer om hur han spelar i soccer.
Christian, det finns många stjärnor i SHL. Jag vill hävda att du är en av storstjärnorna. Känner du dig som en stjärna? Nej, det gör jag väl inte egentligen. Utan jag känner mig som en kille som bidrar med mig till att Frölunda spelar semifinal. Tycker du någonstans ändå att det är bra? Jag kan ta en halv kapa. Två fingrars? Ja, två fingrars. Där har du den. Jag tar något, ta lite full grus i botten här. Vet du. Det är perfekt. Många matcher nu. Ja, lite så. Nej, men jag tänker, tycker du någonstans att det är bra att du spelare av din kaliber, alltså med den defensiva, ändå får en stjärnstatus? Jag tycker att det är sjukt viktigt, speciellt ett slutspel, hur viktig en sån roll är. Men jag tycker inte alltid att man får den uppskattningen i den rollen. Nej, alltså över 52 grundseriematcher så tycker jag inte man får den uppskattningen riktigt. Och det är väl så det är. Det är så det ser ut i alla hockeyligor och i spelet. Men du ser, framåt slutspelet så är det de spelarna som kliver fram och har viktiga roller och avgör matcher. Jag brukar säga defense wins titles. Två mot en situation, Christian. Tänker du i den situationen? Först och främst gäller det att försöka matcha forward speed här. Du ser att jag jobbar mycket med att försöka få upp farten och tajma de här. Du ser att det är en ganska, det blir en snabb två mot etta från ingenting. Skiljer det sig om det är en rightare eller leftare som kommer ner där? Absolut. Nu när det är en vänsterskytt så kan man vara mer aggressiv. Ja. För man vill inte lämna att han åker hela vägen in och skjuter och tvinga han och ta ett beslut snabbt tidigare. Kolla vad du gör med klubban här, tycker jag är rätt häftigt. Du nästan skrämmer han med en fake poke check. Buh! Och då blir du så här, rycker till och kanske tappar fokus. Det är väl egentligen det handlar om, att han försöker lura mig. Och vad kan jag göra för att lura han tillbaka? Exakt. Vem har lärt dig de här grejerna? Har du lärt dig de här själv eller är det med erfarenheten? Det är väl ganska många situationer eller spelare som jag har tagit grejer från under karriären. Man har spelat med många bra spelare. Och en sån kille är liksom Drew Dowdy. Jag spelade med bara ett år i LA. Men han hade verkligen en positiv inverkan på mig. Alltså gladaste killen utanför, kommer på isen och så är det två mot ettor. Och det är liksom hans favoritgrej. Och han gjorde allt, verkligen allt han kunde för att försvara. Han slängde sig med huvudet först. Och allt det där, sådana grejer har jag tagit med mig även inne i Frölunda här och liksom försöka sätta den prägen på de här två mot ettorna, tre mot tvåorna. Pucken ska jag liksom inte in i mål. Oerhört viktig person och spelare självklart i sättet han agerar självklart på isen i sitt rejäla, raka spel. Alltså han har en pondus i sitt sätt att vara och självklart fysiska närvaro är oerhört viktig. Sätter nivån verkligen i sättet backarna ska uppträda, tycker jag, och det är värt oerhört mycket. Jag tänkte så här, att du ska få rita upp ett valfritt spel här, om vi kan, jag vet inte vad det var för bildbetyg, men jag tänkte få rita upp ett valfritt spel där du visar en av dina många styrkor. Vi kan försöka något som jag har liksom implementerat och lärde mig väldigt mycket när jag var i USA, liksom hur man lämnar blå linjen som back för att antingen sätta press vid röd eller blå eller sin egen zon. Och det jag lärde mig då var liksom att inte hamna på sargen, utan första skären in, när han killar pucken här, första skären in är liksom den här vägen tillbaka. Och ofta när du hamnar i problem här, den här killen börjar åka, är att du får panik och sticker den här vägen. Och då blir den här ytan mellan dig och forwarden väldigt lång. Och om du då kan vara kaxig och ta första skären in, och han åker här och du får ett bra gap på honom när du åker i baklängesåkningen här, tvinga ut han mot sargen och sen kommer du till den här linjen, sen den här linjen. Tvinga han innan rörlinjen att lägga en puck. Och kanske om du kommer så nära så kan du tackla han. Eller så blir han så nervös att han skickar en hård ner hit. Kan du byta, tekning i anfallszon, fräscha killar, in med lashogubbarna, målchans. Eller så fortsätter du här. Du kanske inte har, det blir för stort gap, du fortsätter tillbaka här. Sätter press på här, har du en blå linje till, smälla här. Det sista alternativet är att han får driva den killen här, får driva ner pucken här. Och du fortsätter liksom ligga bra kvar. Låter dina forwards jobba hem hela vägen här till huset och skydda den här ytan. Men om man kommer här och släpper pucken och man lägger ner en dump här. Det brukar ofta sitta att den här spelaren brukar vara ett frimärke när man möter dig här ändå. Shit, nu kommer Christian Folin. Jag vet att jag kommer bli tacklad. Det är också en stor fördel att ha det, att du har byggt upp det ryktet om det. Speciellt under en 7 matcher lång serie så gäller det att ha de här fördelarna på vissa killar och sätta sin prägel på matchen. Mm,
spännande att se om Christian Folin kan sätta sin prägel på den här matchen. Än mer vikt på honom ju när Andreas Borgman är skadad. Ja, jag gillar det när man pratar om en stolthet att försvara. Han pratar ju ingenting egentligen om blå linje anfallsspel, utan han pratar om att försvara, få med sig pucken, skapa närvaro där han kan göra. Han är otroligt enkel i sitt spel när det gäller med pucken, där han bara sätter igång puckarna, första puckarna, och så fyller han på och ligger nära, och sen har han tagit, här är jag, så här vill jag uppträda. Det tycker jag är det mest imponerande. Lärde du något? Massor. Titta på det där. Ja, massor, men framförallt han sett att hur han vill då, det här med farten och två mot ett, hur han känner stolthet, han har tagit med sig från Drew Doughty över hur han ska hantera två mot ett, och han små jobbar med klubban exempelvis mot för att hytta, som jag brukar säga, hytta mot, göra motspelaren lite nervös. Och det är också en styrka som han har. Mycket, mycket skicklig på det. Och är också en hyllad kille hur han är i omklädningsrummet. Det är ju det stora tycker jag. Att du får med sig någonting. Det Joel säger om honom. Den här, vad ska man säga, personligheten som sätter en prägel på unga spelare dessutom. Och hur de ska vara. Det är ju perfekt för honom. Och det förstår också att Frölunda ville ha in efter att han vann SM i Växjö. Mm. Och han kommer behövas idag när Frölunda måste vinna på borta is mot Luleå för att förlänga semifinalserien. Annars är det slut på säsongen för i år för göteborgarna. Mm. Solklara förutsättningar har vi när vi släpper pucken här om en liten stund. Solklara förutsättningar är det nog också inför V75 i Halmstad. Travgänget står redo att släppa iväg. Till att börja vill vi berätta att Danmarks nummer ett, Extreme heter hästen, och Danmarks bästa tränare, Sten Juhl, är de som är mest spelade på V75 idag. Hästen är klar för både Paralympiatravet och Elitloppet, och kanske det är ett mindre viktigt lopp idag då? Man skulle kunna tro det, men det låter ändå optimistiskt för tränare Sten Juhl. Däremot så låter det även optimistiskt bland konkurrenterna. Mm. Han kommer inte få någonting gratis idag, Extreme. De kan ju visa upp sig också för Elitloppsgeneralen. Jag är bättre än den som du redan har bjudit in. Ja, det ser ut att det kommer bli riktigt tufft där ute. En som är overkligt bra emellanåt är favoriten i V75-7. Titan Yoda, årets komet i svensk travsport 2021. Jennifer Persson är det som tränar. Och det här kan vi säga, det är en SHL-spelare, en rutinerad SHL-spelare som idag är nere och leker i allsvenskan och gör lite grann som man vill med motståndarna, tror jag. Jennifer Persson var det, hon säger så här. Ja, Jennifer, hur är det att ha stallets stora stjärna till Titan Yoda på V75 här idag ifrån Halmstad? Ja, men det är jättekul är det ju. Det är alltid kul och lite spänt också måste jag ändå säga. Men det ska det ju vara såklart. Vad är det stora målet i år för den här kanonhästen? Alltså det är klart att han ska kunna tävla på i fina lopp och få vara frisk och visa vilken fantastisk häst han är, för det är han verkligen. Hur tror du att det går idag? Det är klart att jag hoppas att det ska gå bra. Här kommer han också. Ja, han ser taggad ut. Nej, men det känns, han har känts jättefin i träningen han har gjort, och han har ju, årsdebuten är ju avklarad och det gjorde han med bravur, så jag hoppas att han har tagit det loppet på rätt sätt och visar sig fin även idag. Härligt, lycka till och tack så mycket. Tack. Hon tar aldrig ut några segrar i förskott, den här tränaren. All right, Titan Yoda, Extreme och de andra på V75 som startade 16:20. När vi kommer tillbaka på den här kanalen, då är det nedsläppen av Luleå och Frölunda. Nej, men man halkar liksom av. Men det finns såna där pensionärsdyner man kan sitta på också. Liksom. Jag vill ha en sitta. Så det kommer upp lite. På lördag så kliver Fredrik Wikingsson upp på den här rosa soffan, och med sig har han programledarkollegan Babben Larsson. Det blir kul. Tilde, ikväll 21:30 på TV4 Play och TV4. Tänk Finlandsfärja. Ja, nu njuter vi färde. En backa som har varit född baklänges. Safety first. Sveriges värsta bilförare. Alla gör småfel. Det är inte hela jävla världen. Torsdag på TV4 Play och TV4. Är du redo för ditt livs äventyr? Shit, man är i Robinson. Har du vad som krävs för att gå hela vägen? Jag tänker varje dag, jag kommer ju upp. Sök till Robinson nu. Nu förnyar vi Sveriges bästa nät. Välkommen till Telia. Vi tror på att ta ansvar. För jorden, för vattnet, för luften vi andas. Och vi vill ge tillbaka.
i form av så små avtryck som möjligt. We believe in changing the game. Save the party. Save up to 70%. Booslet.com. TipTap. Appen för smart hjälp med flytt, leverans och återvinning. Hej, här är jag på ett bygge i Krokom. Irene, ortens bästa målare. Johnny, det här ser jättefint ut. Krokom eller någon annanstans. Boolist är ju alltid nära sina kunder. I like it like that. Enjoy the delicious refreshments of a Schweppes tonic. Schweppes, I like it like that. Känns som handen i handsken. Jag strosar runt i ett par. Gillar du skor? Då kommer du älska Riker. Nyhet, Sensodyne Nourish. Det är dags att tänka om kring tandborstning. Sensodyne Nourish ger näring och stärker tänderna. Investera i friskare tänder. Livet är för kort för gillningar i tänderna. Prova svensk kyckling som du aldrig smakat den förut. Hos Max, Sveriges godaste burgare. Låt inte svullna stumma eller trötta ben stoppa dig. Rätt val av strumpor gör skillnad. Mabs kompressionsstrumpor minskar svullnaden i benen och fötter samt förebygger åderbråck och blodpropp. Mabs är ingen vanlig strumpa. Med Mabs får du kliniskt bevisad effekt för piggare, lättare ben. Matchen är inte över. För England kan de ge mål de sista två minuterna. Då kan de ge 3-4 mål. Det har hänt mig också, så... I England så måste man bara fokusera tills 90 minuten för vad som helst kan hända. När ni äntligen är samlade igen, låt inte halsbränna eller matsmältningsbesvär förstöra nöjet. Taga Lividospåse om det händer. Den verkar i upp till 4 timmar med dubbelverkande effekt som snabbt neutraliserar magsyran och skapar ett skumlager som hindrar sura uppstötningar så du kan fortsätta njuta. Lev i nuet! Få gränslös uppkoppling för 299 kronor i månaden med Telenor Bredband. Varför inte byta till Telenor redan idag? På rydsbilglas.se har vi en AI-tjänst som analyserar din glasskada i mobilen. Du får svar direkt om det går att laga. Rydsbilglas har dessutom 100% klimatkompenserade tjänster. Boka idag på rydsbilglas.se. Den gröna delen är ju det man inte använder. Om alla skulle göra så här, skulle vi bara ha hälften så höga elkostnader i det här landet. Hörru, kan inte du bara sätta dig och äta? Och vem ska göra det här då? Inte vet jag. Måste någon göra det då? Luktar gott. Är det thai eller? Vi är på söndag så fortsätter bingofesten och vi har laddat upp med massor av vinster. Så är det verkligen. I 2 veckor har vi kvar världens största bingobricka och spelar 4 bingospel. På scen har vi såklart också några av Sveriges bästa artister. Så sitt inte lottlös. Vi ses på söndag.
Hitta din gör och självkänsla hos Bauhaus. Mind. Lunar. Body. App. Lunar. Sändningen presenteras av Betsson, odds och casino i mobilen och Cobra Roller, en skyddssko från Cevi. Det sjungs upp i Nejkok Norrbotten Arena, en fullsatt hall som väntar inför semifinalmötet mellan Luleå och Frölunda, där hemmalaget kan säkra en plats i SM-final, där Frölunda måste vinna för att ta det här vidare. HV71 eller Björklöven, ett av lagen spelar i SHL nästa år. Ikväll börjar den hockeyallsvenska finalen som ska plocka fram ersättarna till Djurgården. Ja, som sagt, här inne sjungs det upp. Alla är de stålmän och frågan är om Luleå stålmän ska ta sig till SM-final för första gången sedan 2013 eller om Frölunda kan tvinga fram ytterligare ett möte i Skandinavien på måndag. Vad tänker du? Ja, det finns så många tankar i det här huvudet, det är helt klart. Men om det finns ett tvivel i Frölunda, tvivel på att kunna vända det här, då kommer Luleå att avsluta den här serien ikväll här. Men har de fortfarande tron på att ja, det här går och de får med sig starten och får någonting att verkligen... Då kan Frölunda vara med och då har vi en till match på måndag då i Göteborg. En spännande match att se fram emot, där vi ska få svar på vart den här matchen tar vägen. Och de som ska guida oss igenom det är Johan Edlund och Staffan Kova. Det kan ju låta banalt, Staffan, men första målet i de tidigare semifinalerna har Luleå gjort. Tänk om Frölunda skulle få göra det. Ja, vi pratade med just Roger Rönnberg om vikten av det där första målet. För när man möter Luleå i ledning, eller Luleå i... liksom underläge, det är två helt olika lag. Så vikten av det där första målet, ja, det trycker Roger jättemycket på. Ja, sen hade han då ytterligare lösning på hur man ska vinna den här, eller förlänga säsongen. Vi måste vinna den här matchen och vi måste göra mål! Ja, riktiga hjärnforskare där inne i omklädningsrummet. Men skämt åsido, såklart, så måste de hitta ett sätt att få pucken över mållinjen. För det här är ju inget nytt problem som Frölunda har med sig. Det är ju inte bara saker som har hänt i semifinalserien mot Luleå, utan det har ju varit ett ständigt återkommande problem med jämna och ojämna sjok i serien. Ja, så är det. Allt som ofta så driver ju Frölunda spelet. De är spelförande i matcherna och det har de också varit i kanske tre av de här fyra matcherna. Men man har inte lyckats överlista, framförallt inte senast. Joel Lassinatti och försvarsspelet var jättestarkt framför Joel. Intressant också att se vilken typ av Luleå vi kommer att få se den här eftermiddagen. Ett defensivt inriktat som i förrgår, eller ett lag som vill ha mer pucken, skapa mer i offensiv zon. Ja, jag tror man behöver lyfta laget för att ligga på försvar i en hel match. Ja, man vann ju så senast, men i längden så tror jag inte på det. Man måste lyfta upp spelet, få lite längre anfall och därifrån se till att man inte går bort sig i hemgångarna, vilket man gjorde i match 1 då man förlorade här i Coop Norrbotten Arena. Det här är just Coop Norrbotten Arena. Joel Lassinantti leder sitt Luleå strax ingång genom björngapet. Vi närmar oss nedsläpp i den femte semifinalen de här lagen emellan. Luleå har den första av två matchbollar den här lördag eftermiddagen. Jag var i Karlstad igår, det var en helt galet ryckel över arena. Och det här är ju
Ja, det här är en skön ljudkuliss. Ja, jag förväntar mig samma tryck som du upplevde i Karlstadgård förväntar jag mig i den här arenan här under eftermiddagen. Och det här med baslådor i Norrbotten, det verkar de kunna, för hela bröstet här vid introt bara vibrerar. Och det är en hel del ändringar i Frölunda till eftermiddagens match. Men Tompkins, det är samma målvakt. På backsidan ingen Andreas Borgman. Jens Olsson kommer in, kommer att få en del speltid i alla fall. I övrigt de där sex. Ja, men det är Simon Edvinsson som kommer axla Borgmans roll i det andra powerplayet som Johan Thornberg var inne på inför. Och när det gäller forwards-biten ser det ut så här. Ingen Michel Spacek. Jakob Nilsson kommer in som extra forward. Första matchen som slutar av september. Den här formationen var ju den som var mest framgångsrik mot Växjö. Behöver steppa upp även i den här serien. Lars behöver producera poäng. Ja, Roger Rönnberg. Nu är vi framme vid vinna eller försvinna. Hur är känslan inför det här? Ja, det är det här man lever för. Det är fantastiska situation att få uppleva i det här yrket. Målskyttet, en bristvara de senaste matcherna. Nu måste det igång. Hur får ni igång det? Jag tycker vi hade receptet här match 1 då vi var här uppe. Då vi fick igång vårt omställningsspel, våra spelvändningar. Och mycket snabbare tog oss in i lägena framför Lassina. Förutom målskyttet, vad har ni annars fokuserat på inför idag? Ja, men det finns mycket vi ska fortsätta med. Det är målskytte och powerplay som har varit det som har fallerat i förlustmatchen. Och då är frågan om du fortsätter vara en idiot och nöter på dina rutinerade powerplay-gubbar. Ja, jag kommer vara en idiot resten av livet. Det förändras inte. Tack så mycket. Och så här har Thomas Berglund tänkt sig med sitt lag. Joel Lassinantti, han har startat alla matcher i slutspelet. Nollan senast och han får förnytt förtroende. Backsidan. Ja, man kan ju prata i all evighet om Gustafsson och Leppestö. Men jag plockar ut Oskar Engsund. Betyder som att han, den här spelaren i en sån här match, ja, den är gigantisk. Han har varit bra, riktigt bra Oskar Engsund. En ändring på forwardsidan, ingen Konstantin Kumarek. Och så hamnar vi på de här tre. Ja, det är omöjligt att inte göra. Linus Omark, seriens bästa spelare, hetaste spelare. Tillsammans med Tyrven Andreasson så är det de som ska driva offensiven för Luleå. Ja, Thomas Bylan Berglund, nu ska matchbollen in. Det säger man alltid är den svåraste matchen att vinna. Hur ser du på det? Ja, det är ett i matchen. Vi kan inte önska oss ett så mycket bättre läge än det här. Och vi tar den här matchen så får vi se. Vi ska göra allt som vi kan för att ge själva oddsen att vinna. Vad har ni framförallt fokuserat på för att lyckas vinna? Ja, vi tycker att vi behöver hålla i pucken mer och skapa lite längre anfall än senaste matchen. Däremot engagemanget och uppoffringen vi gör defensivt är ju vägvinnande förra matchen. Men mer puckinnehav behöver vi ha. Nu har ni en motståndare med kniven mot strupen. Förväntar du dig ett annorlunda Frölunda på något sätt? Förväntar mig ingenting från dem. Men förväntar mig att vi har en grym effort i vårt, och en beslutsamhet i vårt agerande. Hemmalagets sex startande spelare presenterade för Fot Norrbotten Arenas publik. De som dömer idag, ja, det är de som har dömt på sistone. Mikael Nordlin i Sölund, Jan Sandström, Örjan Lehn. Har ni inte klart för förutsättningarna inför den här femte semifinalen lagen emellan så är det följande. Joel Lassinantis. Luleå har ett försprång och titta på Lassinanttis siffror mot Frölunda den här säsongen. 6 starter, 5 vinster, 3 nollor och 94 plus i räddningsstatistik. Matt Tompkins gör sin 8:e start i slutspelet, har 5 vinster hittills, betydligt lägre räddningsprocent än motsvarigheten på Luleås sida. Luleå leder matchserien 3-1. Det är först till 4 vinster som gäller. Med andra ord, det är en måste-match för gästerna från Göteborg som uppträder i vitt den här lördags eftermiddagen i Coop Norrbotten Arena. Ni är mycket välkomna att ta del av den här femte semifinalen. Linus Ölund,
släpper pucken. En klockren teckningsvinst, den första för Jack Connolly. Edvinsson hämtar pucken, lägger den centralt för Henriksson. Joel Lundqvist chippar ner den, Lassinantti vill känna på den. Efter 12 sekunder spel ungefär, nedläggat kommer Lassinantti undan med det högra benskyddet. Sedan ut med pucken i mittzon, en kort stund i alla fall från Kinnimin. Henriksson jagar vidare mot Erik Gustafsson. Läppistö får Joel Lundqvist i rygg. Kan ta undan pucken via Brandon Kinnimin. Elliot förhindrar en spelvändning för Luleå. Här kommer Lundqvist helt ensam, men han kommer inte förbi Erik Gustafsson. Pickstart från Frölunda. Edvinsson med ett bra uppspel sätter igång. Bra energi i Frölunda tycker jag, men alldeles för tidigt för att analysera matchen såklart. Ja, hade du en analys efter 20 sekunder då hade du fått Nobelpriset i hockeytaktik. Ekbom är back tillsammans med Stefan Elliot. Tyrväinen på jakt efter att fånga upp pucken. Kommer en tomträtt situation istället. Åt andra hållet. Det är det blir ett avslut ändå till sist. För Theodor Niederback som hade med sig Niklas Lasu. Här är Mattias Norlinde lägger bort i sidan. Och det är styrningsförsök av Elmer Söderblom. Söderblom tar pucken i nästa läge för Filip Johansson som inte riktigt kommer loss. Över på andra sidan för Nico Petri. Här är landsmannen Jonas Rask. Norlinder i rygg på honom. Man söker back här uppe. Pyrokta. Ett par meter över. Och så har vi en spelare i Matt Tomkins målområde. Nämligen Jonas Rask. Och vi har en avlås. Ja, Nobelpriset sa du Johan. Det var en pickstart från Frölunda. Visar man här i andra bytet. Niederback med 2-1 situation. Får ingen riktig träff på avslutet. Pigg inledning av Frölunda. Och Niederback. Sundström in i laget eftersom Mikael Spacek inte spelar idag som går center mellan Lens och Murs. 28 är numret på Sundström och vill följa honom lite extra. Edvinsson får inte ordna pucken. Rask tar den. Innan Murschak kommer dit så är Folin och Rask inte riktigt överens om saker och ting. De har kommit loss från varandra nu. Gustafsson lägger ner den där. Det står sig vid sidan av Tomkins målbur. Linus Fröberg. Tar hjälp av Carl Mattsson. Murschak jobbar mot honom. Mattsson är bra på att täcka pucken. Men då kommer ytterligare förändra spelare Edvinsson dit. Luleå behåller trycket i offensiv zon. Läppistö slänger ner den för Einar Emanuelsson som hämtar. Var han för hjälp att ta sig? Han letar efter Sami Läppistö. Läppistö kommer förbi Edvinsson. Läppistö håller pucken framför buren. Mattsson. Läppistö håller i och så kommer skott där. Och den har med Tomkins i plocken. Det var ett bra Luleåbyte det. Kapitänen Erik Gustafsson med skottet. Jättebra Luleåbyte. Man stressar fram ett misstag från Edvinsson. Och därifrån så aktiverar man backarna när man är rörliga. Och till slut så hittar Läppistö som är bakom mål i nästan i Gretzky position. Erik Gustafsson med avslutet. Tomkins med räddningen. Ny teckning mellan Connelly och Lundqvist. Connelly vinner den också. Pucken kommer inte fram mot Tomkins. Skottförsöket från Oskar Engsson. Engsson som spelar back med Julius Honka som har pucken nu. Ingen icing på den. Elliot kan hämta i lugn och ro. Luleå går för byte med samtliga tre forwards. Carl Henriksson tar sats för Max Friberg. Lundqvist mellan cirklarna. Lundqvist här bakom nu lägger in framför buren. Där var Henriksson. Henriksson är här nu. Lägger in på nytt framför buren. Där fanns både Lundqvist och Friberg. Norlinder kommer från sin backposition. Turveinen tar pucken. Bra löst. Turveinen i mitten, spelbar. Det är Omark, Andreasson mellan cirklarna. Omark, därför Andreasson som
Fick den upp mot byxan, nere på isen nu. Omark spelbar, byter sida och här är ett jätteläge för Pirotta och returen går inte in heller. För Filip Pirotta som får dubbla målmöjligheter. Vad långt han fick kliva in och bara sikta in sig. En rätt bra start av Luleå också. Ja, verkligen. Vass inledning på matchen. Jättebra byst av Tyrvinen för kropp. Backchecken han låser så vänder han spelet, löser egen zon. Drar igång det anfallet. Vasseli Olsen för Lasu. Rask sätter press på honom. Luleå försöker vända spelet. Gör det via Nico Petri. Fröberg skickar. Klubba förhindrade parten. Patrik Karlsson försöker komma fri och spela loss pucken. Gör det för Edvinsson. Sätts under press från Fröberg. Fröberg stod pucken för Einar Emanuelsson. Emanuelsson vidare för Nico Petri som jobbar med Simon Edvinsson. Nico Petri håller undan. Ner på djupet av Leppis. Vem åker efter den? Det är bara Christian Folin. Söderblom. Där. Söderblom får inte med sig pucken. Erik Gustafsson är där istället. Återfinner kontrollen av pucken. Patrik Karlsson skickar ner den. Men tänk lite Lars, det blir Leppus nu istället. Bra försvarsspel av Luleå. Allting är på utsidan. Vinner de lösa puckarna. Söderblom. Det blir Karl Mattsson som kan snå åt sig den pucken. Följer man upp med backar och här är Berglund framför buren utan att få kontroll på pucken. Tomkins klubba. Det avvärder den möjliga chansen för Luleå. Connolly letade efter Kinemin på bortre sidan. Kinemin igen. För att hitta Brännström. Det blir Adam Lenz istället som vänder spelet. Och en avlåsning. Det var en pulsering av matchen. Nu kommer en vissla efter nästan 6 minuters spel. Ja, men vi tar och kikar på Pirotta. Kolla med passningen från Omark till Pirotta. Ett skott. Två skott. Får ingen träff på den andra. Men vilken pass av Omark. Vilken möjlighet för Pirotta. Men vilket bra jobb där också av Frölunda spelarna att få en klubba på den. Så här har det gått tidigare i de fyra avklarade semifinalen. Berlin, slarvig passning, Elmer Söderblom istället för Lars. Söker mitten och så kommer ett backhandavslut från Folin. Söderblom förbi Edvinssons klubba. Då kan hemmalaget vända igen via Tyrväinen. Droppar den för Omark som skaffar sig i det här läget. Omark håller i pucken. Här kommer passningen istället för Leppestö. Det är en styrning av Tyrväinen men en bra bit utan. Varje gång Omark har pucken så händer någonting oväntat. Slängande bakom ryggen till Leppestö som får genomskottet. Spelare som är Tyrväinen om kull. Fortsätt spela, säger domarna Nord och Ölund. Första bytet i matchen också nu för Jens Olsson som har pucken. Vidare för Elliot som gör den där dragningen. Har skott mot Lassinant. Inga bekymmer för Luleå keeper. Missar Niederbacksinpassning. Det har varit lite så inledningsvis tycker jag. Frölunda har inte lyckats få den där riktigt långa anfallen. Det är alltid någon fel pass. Det är något. Avslutar Luleå först på de lösa puckarna. Lasu glider förbi Fröberg. Lasu fortsatt. Sköter på Engsund där nere. Och Fröberg. Där är Rosseli Olsen. Det är Engsund som får med sig pucken. Stötsande puck ner mot Tomkins som väljer att nypa åt i handsken. Ja, det är ju så att i de fyra tidigare semifinalerna så har Luleå gjort matchens första mål. Det där var ju lite dråpligt kan man tycka. Men fakta är att Luleå har gjort 1-0 i alla matcher. Ja, ganska ovanligt att det är så faktiskt, men det är väldigt tydligt. Det var i match 1 dessutom den matchen som Frölunda vann. Just det. Som Luleå gjorde första målet där med var det Leppis när Tomkins satt långt in i buren.
nästan säga att Luleå är det skickligaste laget i ligan att spela på ledning, att försvara en ledning som man får. Ja, man har förtjänat det namnet för att man har gjort det historiskt över tid. Så har man nästan förtjänat det ryktet. Ikväll klockan 18.00. Ja, då börjar det. Hockeyallsvenska finalspelet HV71 Björklöven i Jönköping. Bäst av 7 matcher gäller. Och många har HV71 som stor favorit att ta steget tillbaka till SHL. Studsande puck, lös efter Tekning och puck går i mål! Isak Brännström skjuter och det är möjligt att Brandon Kinnemin trycker den över linjen bakom Matt Tompkins. 1-0 Luleå efter 8-0-2. Pass situation, tekning. Pucken kommer ut till Brännström, så provar en gång, får ingen träff. Provar en gång till. Jag tror att pucken redan är över linjen. Jag tror att det är Brännström som kommer få det. Vi kikar på det igen. Svårt att se den vinkeln, ja. Men ja. Desperationen av Luleå att vinna den lösa pucken efter tekningen. En gång, två gånger. Och sen är det även... Ja, där har vi det Brännström som får målet. Ja. Hans tredje i det här slutspelet. Han gjorde mål i förrgår också på sin födelsedag i Skandinavien. Jätteviktigt för Luleå att sprida ut produceringen, produktionen av poäng också när det nästan alltid handlar om Linus Omar. Secondary scoring, är det så det kallas? Jajamän. Var det inte en vunnen teckning också av Jack Connolly som var embryo till den där målet. Den är bra den. Connolly som har startat teckningarna bra. Nu vinner han ytterligare en. Den går mot Patrik Karlsson. Han vunnit 3 av 4 hittills. Amerikanen med tröja nummer 20 i Luleå. Och för 5:e matchen i rad, Staffan, ja, så gör Luleå ledningsmålet i den här semifinalserien. Tufft, tufft läge såklart. Men det är inte mycket hockey kvar. Så inget att gräva ner sig för. Det är psykologiskt viktigt för Luleå. Psykologiskt tungt och naturligtvis för Frölunda. Lash. Ser det igen att man har liksom möjlighet att skapa de här långa anfallen, men återigen en liten felpass, en förlorad närkamp, så ser man ut ur zonen för Luleås sida. Lite högre noggrannhet och disciplin på Frölundas spelare, efterlyser jag. Loss. Widerbach. Skickar ner den på djupet. Berlin skickar tillbaka den där pucken just har varit och går den till Pontus Andreasson. Vinklar ut den där för Tyrvein och så finns det jätteyta här borta för Omar. Och Andreasson får inte riktigt träff på skottet. Jättefint spel. Man går från Sarg till Andreasson. Tyrveinen till Omar till Andreasson som inte får träff på den där. Återigen svagt dumt från Frölunda. Enkelt ut från Luleå. Och kan sätta upp den där målchansen. En teckning till Tyrveinen. Leppistö för Omark. Omark. En hand förpassar han pucken ner för Tyrveinen. Tyrveinen och Omark igen. Där fanns Erik Gustafsson. Sedan före Johan Sundström till pucken. Starka ner Gustafsson på pucken där. Sundström hänger nästan på ryggen och han lyckas ändå sätta ett bra första pass. Man kan kontrollera pucken. Läppistö sedan misslyckad passning och offensiv teckning för Frölunda via icing. Ja, så här gick det alltså till. Brännström gräver åt sig pucken som var löst där mellan tekarna. Ja, Edvinsson täcker den första i kroppen. Dyker ner perfekt på klubban på Brännström igen som fyrar av den där. Hittar ett sätt genom Tompkins i Frölunda kassan. Ja. De
sätt också. Staffan, de där måste ju Tompkins ta. Ja, han får inte gå liksom rinna igenom honom. Ska den sitta, då ska det vara ribba in, smälla runt huvudet och så vidare. Den går liksom igenom. Här är Jens Olsson. Jag får starta om det hela med hjälp av Olsson, Lundqvist. Ingen adress på den pucken mer än att den går till Engsund. Max Friberg sätter press. Där kommer Joel Lundqvist också. Leppistö. Elliot håller kvar den undan med klubban om Lassinantti för Friberg. Letar efter Ryan Lash som nu får den. Lash in i mitten för Lundqvist. Det är svårt att få till ett skott där. Lash lägger ner den i runden. Hårt pressar av Oskar Engsund var han. Och Lars åker för att byta. Friberg lägger ner den. Undan igen med klubban av Lassinantti. Första riktigt långa bytet för Frölunda. Ja. Offensiv solstyrning Lundqvist. Som täcks undan av Linus Fröberg. Bra byt av Frölunda som börjar med att Max Friberg vinner en duell. Bakom förlängda mållinjen. Och därifrån kan man sätta upp det där långa anfallet. Och relativt okej målchans där. Joel Lundqvist styrning. Första bytet i matchen också för Jakob Nilsson, nummer 67 i Frölunda. Första bytet i Svenska Hockeyligan sedan den 25 september. Här har pucken Nilsson. Ner mot Elmer Söderblom. Potter Karlsson framför buren. Söderblom stark på att täcka den. Kan inte hjälpa back. Gör inte det. Söker sig in i mitten. Undan av Einar Emanuelsson istället för Mattsson. Emanuelsson. Där Elmer Söderblom där nere tar hjälp av Carl Mattsson. Och Linder sätts under press. Och Luleå kan vinna pucken i neutral zon via Schelin. Murschak hamnar ute i sargen, i långsargen, uttryckt av Engsund. Undan med pucken av Honka. Morsak igen. Edvinsson mot Isak Brännström i nästa duell. Undan med pucken för Connolly. Det blir till och med en passning för Brandon Kinnemin. Kinnemin har alternativ med sig. Här kommer Engsund. Engsund skjuter och retur för Kinnemin. Och Tompkins täcker över Brännström. Och pucken är... inte blockera, men det blåser spelare i målgården. Sportage plug-in hybrid. Lansering 23-24 april. Kia. Movement that inspires. Okej, vi går på tre. Ett, två, tre. Obegränsade tillsammans. Bredband 600 för 299 kronor i månaden. Tele 2. Obegränsad. Ärligt talat, att dra fram dammsugan för en snabbställning är så jobbigt. Och att damma med en trasa är riktigt bökigt. Så nu använder vi Swiffer dammvippar. Och mopp. Dammvippans fluffiga fibrer fångar upp damm. Där sitter det som klistret. Ha! Swiffers dammmopp fångar smuts, damm och hår så enkelt. Sluta städa. Börja swiffra. Brandon Kinnemin, den senaste... Luleåspelare med en stor målchans. Så här såg det ut. Jättemöjlighet. Oskar Engsund hoppar med i spelet. Skjuter ett skott för retur. Kinnemin med returen. Men Tompkins. Viktig räddning. Det lät som den var viktig. Hyfsat. Ja. Leppistön. Andreasson. Fick rätt många smällar av Frölunda spelare i förrgår. Jag tyckte själv att han inte alls rörde på fötterna. Satte sig i konstiga situationer. Omark, Leppistö för Erik Gustafsson. Lägger ner den och här är Andreasson nära att komma åt den pucken. Tyrveinen. Gustafsson. Leppistö avvaktar lite grann.
Rask. Det är Filip Johansson, Röberg, Rask, inspel framför buren. Friberg får inte undan pucken. Nick och Petter är i vägen för den. Rask, Friberg får stopp på Rasks framfart och Frölunda kan erövra pucken. Då är det offside. Tänkbart avbräck för Luleå. Carl Mattsson, nummer 15, har lämnat detta efter den här situationen. Ja, närkamp. Ser inte så värst farlig ut. Nej. Men helt vanlig närkamp i hockey. Vi noterar att samme Mattsson nu... fortfarande är... Nu kommer han in i båset igen, så nu är han redo för spel igen. Friberg framför buren, Henriksson som får den här möjligheten! Och Frölunda kvitterar när Carl Henriksson dyker upp som gubben i lådan och överlistar Joel Lassinantti 1-1, 13.53 på klockan. 21-12. Ja, Frölunda stänger sarg. Luleå har spelat mycket på sarg, så man stänger sarg. I det här fallet är det Max Friberg som stänger sargen där. Hittar Carl Henriksson för backen av slutet där. Max Friberg, som alltid, ja, en av förgrundsfigurerna i Frölunda, så jag tycker jag gör jättebra jobb här i inledningen av matchen. Otroligt kyligt av Carl Henriksson också. Hålla i pucken lite extra. Och hitta luckan hos Joel Lassinantti och kvittera till Coop Norrbotten Arena. Patrik Karlsson för Elmer Söderblom och då håller Lassinantti den. Något svag pass, den är lite för hårt för Oskar Engström, men hoppar till lite på sargen där. Max Friberg säger tack och inte godnatt, inte riktigt än i alla fall, men han serverar Carl Henriksson. Och det är läcker backen som han bockar in där mellan benen på Lassen. Andra målet i slutspelet för Carl Henriksson. Offside, det var en avvaktande offside. Det var en liten skärmytsling också mellan Andreasson och Edvinsson. Frölunda hade lite tur, kunde ha blivit en väldigt bra chans för Luleå där när Folin lägger första passen på en skridsko. Elliot får inte ordning på pucken alls. Han märker situationen. Läppis skjuter via skridskon på Andreasson. Nytt spel. Vad tänkt för Romark. Jens Olsson tar pucken för Roseli Olsen. Här kommer Olsson. Oj, vilken pass. Lås hade släppt den där till Roseli Olsen. Ja. Han var redo för att skjuta ordentligt, Mats Roseli Olsen. Det här med att vända 1-3 till 4-3 i en matchserie, det är inte helt lätt. Frölunda har lyckats med det vid tre tillfällen. Två gånger under Roger Rönnbergs era, det är de två senaste. Och tre spelare som har varit med vid båda tillfällena. Joel Lundqvist, Mats Roseli Olsen och Niklas Larsson. Mängder av erfarenhet i Frölunda att sitta i sånt här läge naturligtvis. Fokuset ska alltid ligga bara ett byte fram, en match i taget. Icing Luleå med 15 minuter spelat av första perioden. Ett lika läge på 1 efter 1-0 Isak Brännström och en kvittering av Carl Henriksson. Och då kommer signalen från domaren för det. Ja, Max
försöker faktiskt Max Friberg försöker placera tillbaka och återplacera buren, för han vill ju fortsätta på det här anfallet som han hade börjat bygga upp för. Men Roman blåser. Joel Lassinantti gör ett alldeles strålande slutspel för sitt Luleå. Det var väl egentligen första matchen här uppe i, mot Frölunda som var relativt sett och mindre lyckad. Ruskigt mental styrka i Lassinantti. Hade ju ganska svag ingripare i övertidsmatchen i Örebro. Kom tillbaka, studsade tillbaka, levererade direkt. Match 1 här, ja, några tveksamma mål tycker jag. Match 2 studsade tillbaka. Grymt mental styrka på Joel Lassinantti som han, ja, är en väldigt likable målvakt i SHL, får man ändå lov att säga. Vilken personlighet. Som Folin tar det där skottet. Det kommer inte fram mot Lassinantti. Det är Folin igen. Trycker sidan av målburen. Edvinsson. Friberg. Och Folin igen. Gott om skott. Nu retur för Henriksson. Ja. Friberg. Styrning och den går mellan benen på Lassinantti. Återigen Carl Henriksson. Han är involverad i det mesta i offensiv riktning. Målchansmässigt för Frölunda nu Carl Henriksson. Den sista styrningen är inte långt borta du. Nej. Väldigt nära mellan benen på Lassinantti alltså. Söderblom letar efter Ryan Lash. Den gick han bet på. Elmer Emanuelsson istället. Einar Emanuelsson. Håller i och har inget alternativ. Nu har han det. Som är Filip Pyrokta. Pyrokta i backläge. Schelin. Emanuelsson. Här kommer Mattsson. Kommer före Elliot i pucken. Pyrokta får inte med sig den. Och så finns det en spelvändningsmöjlighet. Här kommer Ryan Lash. Här kommer Filip Pyrokta. Söderblom spelar rakt på Jack Connolly. Och mindre än 3 minuter kvar av den första perioden. Här kommer Jan Mursak. Filip Johansson. Där finns Radan Lens inspel och där är Morsak. Den pucken tas undan, skickas undan. Kinemin, Edvinsson fångar upp den inspel framför buren. Där är Sundström och pucken är lös. Frölunda börjar få fler och fler långa byter nu i offensiv zon. Helt rätt om man studsar tillbaka efter målet framförallt. Och skapar en del långa anfall och en hel del vassa målchanser faktiskt. Inte minst ett par från Paul Henriksson där. Turveinen. Här är Andreasson. För Omar. Omar håller i. Tittar upp och så spelar han för. Här står skämtar! Och det är mål för Luleå. Det är Pontus Andreasson som utnyttjar Linus Omarks genialitet på ett hemmalaget. Ibland undrar jag, hur är det möjligt? Nej, vi såg inte ens här uppifrån. Han är på isnivå och hittar den där. Håller i, köper tid för sig själv. Andreasson klättrar förbi sin försvarare. Liksom går till bortre stolpen. Kolla, Tomkins rider runt på andra stolpen. Andreasson säger bara, jo tack Linus. Den där kan jag göra mål på. Ja. Det är så begåvat av Linus och liksom tar den så pass långt att Tomkins vrider huvudet och då lägger han tillbaka den. Snabbt om en ytspelare. Och Pontus Andreassons 8:e mål i slutspelet efter 17:55, 2-1 Luleå. Thank you.
snacka om att få ett genombrott. Och det där målet kommer ju extremt lägligt för Luleå. Där Frölunda var i en ganska positiv period. Så får Frölunda den där kallduschen. Andreasson hoppar förbi. Vinner den, ja. Vinner den duellen, den kampen. Och Mark fick en pass. Henriksson som haft de stora målmöjligheterna för Frölunda inför Friberg. Henriksson igen. Borta kommer Elliot undan. Nico Petri. Ekon sparkar in pucken i Luleå boss. Det är två kvar av första perioden. Och ett ledning för Luleå. Andreasson inne igen tillsammans med Omark och Tyrväinen. Filip Johansson kommer före Omark till den pucken i alla fall. Tyrväinen sätter press, här kommer Andreasson. Skjuter i stolpen! Eller möjligen i ribban, det klingar, det dånar i Coop Norrbotten Arena när Pontus Andreasson är nära ett tredje Luleå-mål. Slutminut av första perioden nu. Flash. En ny uppvaktning från Engsund. Då kommer Tyrväinen dit, snor pucken, Engsund tar vid. Letar passning och hittar det borta Jakob Nilsson. Weising Luleå med 22,7 sekunder kvar. Ja, det är ju häftigt att följa Andreassons framfart. Två, kanske till och med tre Frölunda spelare som hamnar på fel sida vid sarg. Andreasson och faktiskt Omark, det är nästan en 2-1, det är en 2-1 situation. Andreasson ringer den där i stolpen. Morsak jobbar med Erik Gustafsson, här kommer Jens Olsson. Elliot igen, det börjar bli bråttom med minnen 10 sekunder kvar. Jens Olsson skjuter åt att täcka dig när det var Olsson. Som får bifall från publiken. Hemmafansen i Coop Norrbotten Arena. Perioden är över i detta nu. Den vinner Luleå. 2-1. Sätter vi 20 minuter en ganska jämn period även om det pulserar. Om det verkligen som en kalldusch för Frölunda. Man vinner en positiv fas efter kvitteringen 1-1. Så kom kallduschen med en jättefin framspelning av Linus Omark till Pontus Andreasson. Som har varit bra den kedjan. Max Friberg kedjan med Joel Lundqvist, Carl Henriksson den bästa för Frölunda. Och alldeles strax snack där nere från isen hos Lena. Och då har vi öppningsmålskytten i matchen, Isak Brännström. Ja, Isak, ta ledningen i de här matcherna är eran grej, va? Göra första målet. Ja, men det är viktigt. Så vi har haft lyckan att få göra det alla matcher. Så det är bra facit. Förutom det då, vad känner du spelmässigt kring första perioden? Ganska jämnt ändå. De har väl lite mer kanske zontid sådär, men tycker vi håller dem bra på utsidan ändå. De kastar in mycket puckar, men vi är där på returen och får bort det mesta i alla fall tycker jag. Sen skapar vi lite framåt också, så vi har många lägen till fler mål tycker jag. Ja, men man upplever en trygghet hos er på ett sätt, även när de är i eran zon, att ni känns lugna med att hålla dem där. Ja, men faktiskt, vi har ju stabil defensiv, så vi litar på den och
många starka på puck där framför och ja, så har vi Lasse längst bak som räddar mycket också. Målskytt senast, målskytt idag. Vad säger du om din egen form just nu? Ja, förra matchen var jag tom bur och idag var ett lite snyggare mål kanske. Men nej, det är kul att få bidra och sådär, så det är jätteroligt. Tack så mycket. Tack. Isak Brännström 1-0 målskytten. Ja, senast var det han som stängde matchen då i den tomma buren när Luleå vann på borta is. Nu har man ledning efter en spelad period om en liten stund. En av damlagets stöttepelare i stuk. Sändningen presenteras av Cobra Roller, en skyddssko från CEV, och Betsson, odds och casino i mobilen. Till er som vill leva hållbart och kämpa på för det en dag imorgon. Ta bilen istället! Och ta tåget istället för bilen. Vi ska ta bilen! För det en dag imorgon. Äntligen kan du se bra och se bra ut. Hos Glas hittar du läsglasögon och solglasögon för alla tillfällen. Med känsla för design och kvalitet. Just nu får du 20% på hela vårt utbud. Hitta dina favoriter på wearglass.com. Gå min kurs på köket.se. Har du inte bokat din semester än? Låt oss på Sunweb inspirera dig. Till exempel vackra Grekland. Boka smidigt på sunweb.se. Omboka kostnadsfritt upp till 2 veckor innan avresa. Sunweb. Creating memories. Äta oss i alla färger är snutt på briljant. Vi är grönsaker från Findus, färdigsturet och gott är ett plus. In i ugn eller ställ dig och grilla, snabbt klart det då sen chilla. Findus, ät mer färgglad. Och vad gör era föräldrar då? Min mamma programmerar. Min pappa spelar paddel. Jaha, han kanske jobbar med något också? Nej, jag tror inte att han hinner. Han har jättemycket paddel han måste göra. Jag förstår. KPA Pension. Pension för dig som jobbar i kommun och region. Citygross tipsar. Kakor med glass. Nu har vi schysst pris på Ben & Jerry's och smör. Samma pris på citygross.se som i butik. Vi ses på Citygross. Prova Ipaflex för att lindra smärta i rygg, muskler och leder. En kapsel ger upp till 12 timmars smärtlindring. Ska du sjunga ditt sång då, Alva? Nej, jag vill inte. Ska du inte prova att sjunga din sång? Tryggare kan ingen vara än Guds egna barnaskara. Ja, men det händer inget! Vi tror på att ta ansvar. För jorden, för vattnet, för luften vi andas. Och vi vill ge tillbaka i form av så små avtryck som möjligt. We believe in changing the game. Veckans tips för oss medlemmar. Välkommen du med. På söndag fortsätter bingofesten med 4 bingospel och 9 miljonchanser. Så sitt inte lottlös. Vi ses på söndag. På Stadium Outlet hittar du märkesvaror inom sport. Skor, kläder och utrustning till hela familjen. Hitta din närmaste butik på stadiumoutlet.se. Stadium Outlet.
Sport har aldrig varit billigare. För 2 år sedan under en fotbollsträning vek sig knät helt plötsligt. Insurello hjälpte mig att få en ersättning som inte mitt försäkringsbolag gjorde och jag fick ut 14 000. Gör som jag, gå in på insurello.se och gör testet. Din look, ditt val. Hitta de perfekta solglasögonen bland över 100 märken. Självklart även med slipade glas. Mr. Spex. Kia Sportage plug-in hybrid. Lansering 23-24 april. Kia. Movement that inspires. Finish Ultimate. Vårt bästa maskindiskmedel hittills. Effektivt. Även mot matrester som torkat i 24 timmar utan försköljning. Finish Ultimate. Vår bästa renhet och glans. Sätter ni stolpen! Returen är perfekt och skjuts i mål! Vilken framspelning det blev! This is the moment you waited for. Nu gäller det! Vilka tar de sista platserna till kvartsfinalen? Singer, fredag på TV4 Play och TV4. Välkommen våren hit till Eklaholm! Och fluff, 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 fluff. Ett nytt trädgårdsår fyllt av en massa härliga projekt. Att äta en viol, det är som att äta vår. Oh, nu händer det! Carl Fredrik på Österlen. Ny säsong torsdag på TV4 Play och TV4. Det har blivit dags för våra par att dansa sig tillbaka till 90-talet. 90-talet kommer alltid att vara det bästa. Vi formade ju den jag är idag. Kampen om glasskon fortsätter. Det är så viktigt att det här sitter. Hur fan ska det här gå till? Det blir dubbla pass den här veckan. Let's dance. Ikväll klockan 8 på TV4 Play och TV4. Det är Frölunda som måste vinna, men det är Luleå som leder efter den första perioden. SM-semifinal nummer 5. De här två lagen emellan. Luleå har 3-1 i matchserien. Först i 4 segrar är det som gäller. Och precis som i de tidigare matcherna så är det rödklädda hemmalaget Luleå som gör matchens första mål. Isak Brännström. Ja, viktigt direkt efter teckning dessutom att ta det här skottet och utmana Frölunda. Sen kan vitklädda gästerna kvittera och det är Carl Henriksson som sätter 1-1. Och så viktigt då för Carl Henriksson dessutom att komma tillbaka i den här matchen. Och så slutskedet av perioden. Linus Omark hittar passningen till Pontus Andreasson. 8:e slutspelsmålet för Andreasson. Och vi ska kika närmare på varför det blir mål i de här lägena. Ja, men det är lätt att hålla på och prata om de här taktiska grejerna. Men om vi tittar på de här 3 målen som är gjorda i den här första perioden så finns det detaljer bakom dem varför det blir mål dessutom. Och det som är intressant är markeringen. Edvinsson står still och går inte upp på Brännström. Det är hans gubbe i det här fallet. Så Brännström får första skottet. Kolla nu, skottet tar i bröstet. Sen snurrar Edvinsson runt och försvinner. Alltså, Brännström får en chans till. Han tappar lite grann av fokus. I 1-1-målet, Friberg lägger ner pucken. Beredskap hela tiden i forecheck. Släpp fram en gubbe. Men Friberg, lugn och fin, kastar huvudet åt sidan. För han ser att pucken kommer lugnt efter sargen. Och är medveten om att här inne finns Carl Henriksson. Hittar den passningen dessutom. Lugn och fin efter kanten, alltså efter sargen. Stäng sargen om Luleå kastar efter sargen. Då skapas det läget. Och kolla på det här 2-1-målet. Var och varför? Och vad händer där? Jo, vi tar nästa grej. Kolla på Tomkins när han sticker och byter sida på huvudet. Det är när Omarks puck hamnar över halva mållinjen. Då måste Tomkins lämna. Då måste han lämna en stolpe till den andra stolpen. Det gör att han gör en förflyttning och kommer inte tillbaka. Det öppnar upp för Pontus Andreasson. Om det här står sig och Luleå vinner den här matchen så är de klara för SM-final för första gången sedan 2013.
på herrsidan. Ja. För tittar vi till lagets damlag så har det varit betydligt mer framgångsrikt de senaste åren. Och vann ju SM-guld igen på borta is mot Brynäs den här gången inför en fullsatt arena. Och Luleås damlag fortsätter att rada upp SM-guld och Johanna Fällman har varit med på alla, va? Fem stycken? Ja, ja, det har jag ju. Jag vill börja med att säga grattis i alla fall. Ja, tusen tack. Det har varit en fantastisk resa i år, så mycket stolta. Mm, 6 SM-guld har du, 5 stycken med Luleå. Är man fortfarande lika glad när man vinner SM-guld när man har gjort det 5 gånger tidigare? Alltså det är en fråga som jag ändå har fått några gånger kanske av förklarliga skäl, men det är någonting speciellt. Alltså har man gjort det en gång så vill man göra det igen. Alltså det är någonting så fantastiskt med att få göra någonting och lyckas tillsammans. Det är svårt att slå. Du var inne på att det var en speciell resa i år, för ni har ju i ärlighetens namn varit ganska dominanta de senaste säsongerna, men kanske inte lika tydligt i år där Brynäs nästan var favoriter inför finalen. Nej, men absolut var ju de favoriter, det går ju inte att säga någonting om. Jag tycker att de har varit dominanta egentligen hela grundserien och de förtjänade det favoritskapet, tycker jag, i slutändan. Det är så det är, man förtjänar det. Jag tänker på, när jag tittar på de bilderna som har varit under matcherna som har varit också, den här erfarenheten av alla SM-guld för Luleå, är det det som i slutändan till en sån här avgörande match som drar den sista grejen, så att säga, i, vad tror du? Nej, men absolut, jag tror att det går inte att skoja bort att vi har en trupp som har varit med mycket och vunnit mycket, och det finns en väldigt stark vinnarkultur i de här väggarna, för oss i alla fall, så att jag tror att det kanske ändå är den avgörande faktorn i slutändan, särskilt i år, att vi lyckades vara bäst när det gäller. Du har gjort en tydlig satsning ganska många år tillbaka. Nu är det ju fler som satsar. Brynäs är en av dem. Ni spelar inför fullsatt arena i Gävle. Vad betyder den satsningen som kommer från fler SHL-klubbar för svensk damhockey, tror du? Nej, men jag tror att den är avgörande, måste jag säga. Jag tycker att all cred till Brynäs. Vi välkomnar verkligen att det är många som hänger med. Jag tror att, kanske som du säger, att vi var kanske först med en stor skalig och seriös satsning. Och som du säger, det är många som hänger på. Och Frölunda startar igång här och verkar ha en riktigt seriös satsning på gång också. Så att jag tror att det är avgörande. Jag tror att det gör den här skillnaden, att det finns liksom organisationer runt omkring och bakom som stöttar och bygger någonting ordentligt. Och nu såg vi era juniorer också, Luleå Hockey, som vann SM-guld där. Hur ser du på framtiden för Luleå Hockeys damverksamhet? Ja, men det var ju en fantastisk prestation, måste jag säga. Hatten av till dem. Det är klart att jag vet att Luleå Hockey vill gärna bygga den verksamheten också, så att man kan få upp egna produkter. Och det tror jag är väldigt mycket nästa steg för Luleå Hockey, att få upp unga produkter och verkligen utveckla dem. Regionen då, Norrbotten, att kunna få hit spelare. Jag tänker på mindre orter som man kanske kan någonstans, jag vet att de vill ha sin verksamhet givetvis, men unga tjejer som kommer fram. Är det hit man väljer att komma till Luleå? Du tänker Norrbotten? Ja, Norrbotten, ja. Ja, men jag får väl anta det ändå. Ja, jag vet att det har vuxit väldigt mycket i Pajala, Kiruna och så vidare, så att det är sjukt kul när man hör liksom rapporten att det växer i hela länet. Ja. Och jag får väl anta att tjejerna siktar på att börja hockeygym här och någonstans ändå hamna här. Exakt. Och hockeystaden Luleå då? Nu har ni gått längst fram med fanan de senaste åren. Vad skulle det betyda att få en framgång även på här sidan, tror du? Nej, men vi satt och skojade där uppe. Jag tror att skulle Luleå Hockeys herrlag vinna SM-guld så kommer den här stan gå sönder. det går inte att säga någonting annat om. Så att, vi hoppas på det. Tack så jättemycket, Johanna, så mycket. För att du kom till oss. Och en gång grattis till ytterligare ett SM-guld i samlingen. Får väl se om herrarna kan göra damernas sällskap. De är i alla fall just nu på väg mot en final ifall man kan bibehålla den ledning man har mot Frölunda. Vi börjar i gränslandet. Oj, vem är det här då? Hopp, husfriden är slut. Jag fick ju höra så mycket skit om Gorm. För att fortsätta i Robinson. Det är ju immunitetstävling och örådsdag. Vi är ju verkligen slängda till vargarna nu alltså. Gränslandet och Robinson, söndag på TV4 Play och TV4. Vem som vinner beror helt enkelt på hur pass smarta kändisar Sverige egentligen har. Vill ha mål, mål, mål. Mera mål och mål. Det är då säger jag. Snurra hjulet! Hjulet
onsdag på TV4 Play och TV4. Commander Carl Hamilton. I read your file. Impressive. Kan din agent utföra uppdraget utan att dra blickarna till sig? Naturligtvis kan han det. Everyone seems to love you. Hamilton. Ny säsong streamar nu på C More 2 maj på TV4. Sändningen presenteras av Betsson, odds och casino i mobilen och Cobra Roller, en skyddssko från CEV. Det är hemmalaget Luleå som har ledning med 2-1 efter den första perioden. Det är bortalaget Frölunda som måste vinna för att ta semifinalserien vidare. Linus Omark till Pontus Andreasson. Det samarbetet känner vi igen. Senaste målet i matchen signerat den duon. Ni har koll på vad att parallellt med oss V75 pågår på TV12 16:20 är det dags för första omgången. Här är det dags för den andra perioden och Roger, vad tänker du kring era första 20 minuter idag? Anfallszon bra. Anfallsspelet skapar vi förutom målet rätt så mycket. Däremot så är det lätt att det blir så när man har jobbat med att dyrka upp ett försvarsspel med sitt anfallsspel. Att man tappar lite i sitt eget försvarsspel och är inte alls nöjd med hur vi ser ut i egen zon. Vi spelar mycket svåra passningar där nere på farten och är för mjuka framför eget mål. Och hur tänker du då framöver? För ni måste ju ändå fortsätta gå framåt i jakten på den här matchen. Ja, men vi behöver spela försvarsspel varje gång vi är i egen zon och tålamod till det också. Det är bara ett mål vi ska i kapp här, så det är utmaningen för hjärnan att förstå det. Tack så mycket. Tack. Få ett ledning för Joel Lassinantis Luleå efter 1-0 Isak Brännström. Kvittering Karl Henriksson och sen 2-1 då. Alldeles i slutet av perioden via Pontus Andreasson och hans 8:e mål. Och den 10:e målgivande passningen i slutspelet för Linus Omark. Här är nu period 2. Du ställde frågan till mig Staffan när vi hade av oss lurarna. Vad har Frölunda för motmedel? Kanske kommer det här tidigt. Edvinsson med ett högt skott. Folin nästa avslut. Kommer inte fram mot Lassinantti. Folin igen. Spelar den gången för Pigge Karl Henriksson till hjälp av Edvinsson. Nytt skott kommer. Kommer inte fram efter att viss möda gör det ändå det till Joel Lassinantti. Bra start på andra perioden här. Men vi hörde ju vad Roger var inne på. Jag tycker att man är lite långsamma i beslutet med pucken. I egen zon, men jag tycker även i anfallszon. Man letar liksom efter någonting bättre hela tiden istället för att nöja sig med det enkla, med det raka. Chippa ut och när tillfället ges, ja, då tar man rätt beslut. Annars tar man det som finns öppet och så gör man det byte. Efter byte, efter byte. Till slut så öppnar det upp sig. Luleå går bort sig och då finns det möjlighet att producera. Och när man är i offensiv zon, vad tänker du där? Man hade ju ändå 3-4 hyggligt långa byten i alla fall. Gillar att man lyfter upp det på backar och har trafik framför. Där måste man hitta ännu mer kanske desperation. Karl Henriksson har ju två jättefina lägen. Det är ju mer otur och lite ostämt. Lärs spelar här till Patrik Karlsson som trycker den där. Har Lassinantti fångat den? Ja, det har han. Och Frölunda startar den andra perioden frenetiskt. Mycket bra ingång där. Lärs till Patrik Karlsson. Jag vet inte hur han fångar den där Lassinantti. Det är ingen retur på den där ens. Jättekonstigt, men räddning blev det i alla fall. Här är Frölundas poängliga i slutspelet. 5 mål från Patrik Karlsson och Filip Johansson. Såg också att Jonathan Andersson var inne och spelade för de första bytena i den här andra perioden. Backen i Luleå, han hade 0 sekunder i spel i period nummer 1. Lasu, Roseli Olsen, Niederbach vid den här offensiva teckningen för bortalaget. Lasu mot Linus Fröberg. Runden teckning, Niederbach, och så kommer pucken så småningom fram till Joel Lassinantti som fångar den. Illa signalerna, Roseli där, tycker han liksom till varje pris försöker han vräka sig fram och slå sin kille. Få en klubba på den pucken. Vi får en utvisning också. Jonas Rask åker ut för Luleå efter 54 sekunder.
Så Frölunda får chansen i numerärt överläge tidigt i den andra perioden. Rask nummer 8. Där är en tripping på Niederbach. Ja. Och det börjar alltså Roger Ömer, icke med Ryan Lärsenheten utan med Friberg, Karlsson, Söderblom, Johansson och Edvinsson. Det har inte hänt många gånger att inte Ryan Lärs får starta ett numerärt överläge för Frölunda i en match. Det är en signal till dem att förvänta sig mer. Här är Patrik Karlsson. Det börjar på Friberg, Filip Johansson på pucken nu av Friberg. Elmer Söderblom framför kassen uppe vid blålinjen, Simon Edvinsson. Edvinsson, Patrik Karlsson på högersidan. Här är Karlsson som skaffar sig i det här läget. Det blir en halvträff men nog så farligt. Filip Johansson försöker ett skott, klubbar i vägen upp i skyddsnätet. Jag försöker få över spelet på Patrik Karlssons sida. Då har man alla klubbfattningar i rätt ordning. Direkt skott från mitten från Friberg. På borten från Filip Johansson. Då har man stora Elmer som kan trycka den in på första stolpen. Nu är det Lärs inne. Tillsammans med sina kompisar. Som är Norlinder, som är Henriksson, som är Lundqvist och som är Lentz. Här är Ryan Lärs. Lentz. Ingen aning alls på det där. Och en offside-avblåsning. Bra försvarsspel av Sjölin där som är inne i den duellen. Samtidigt som att Frölunda måste vara mer noggrann, puckarna måste ner djupt. Det finns en tydligare plan när man sätter ner pucken djupt på någon i fart som kan vara först på den pucken. Innan Pontus Collin pucken alldeles för enkelt. Luleå var bästa laget i grundserien i boxplay. Släppte bara 24 mål på 151 numerära underlägen. De som är inne nu, Isak Brännström, Jonas Berglund, de är ju så skickliga i den här spelformen. Och Engsund skickar iväg pucken och spelar back tillsammans med Pelin. Niederbach. Joel Lundqvist och Niederbach. Här är Lars. Lens i den högra tekningscirkeln. Där kommer Lens utan att få träffa pucken. Lars får en ny möjlighet. Har alternativ Niederbach. Lars. Niederbach, Lundqvist framför buren. Ingen möjlighet att avsluta. Nätspel mellan Norlinder och Lundqvist går för Lars. Lars för Niederbach. Lars igen, sagt fullt manskap, Luleå. Lars, Niederbach. Där är Radan Lens och Joel Lassinantti retur. Kommer för Niederbach. Men han får inte pucken förbi Pontus Gullin. Fullt manskap, Luleå nu. Lars. Rask sätter press på Lars. Nästan omfamnar Lars. Så kommer en Luleå motattack. Här kommer Isak Brännström och det kommer bli en Frölunda utvisning. Joel Lassinantti lämnar sin bur och utvisningen är ett faktum där efter 3:21. Kika på utvisningen först. Berglund försöker skapa en 2-mot-1 där, men Lens håller fast han lite. Och sen har vi genomspelet här. Till Lens. Kan inte riktigt skjuta direkt där för han hamnar lite för långt bak. Och Niederbach får ingen riktig träff på retur. Radan Lens ut för Frölunda. 4 mål på 9 försök har Luleå gjort i numerärt överläge mot göteborgarna. Bunden tekning dessutom av Tyrväinen, Läppistö. Här är Andreasson ner för Kinnimin. Tyrväinen, Läppistö, Omark såklart. Omark letade passning in till mitten, där fanns Kinnimin. Omark byter sida, här är Tyrväinen. Försvarar pucken till hjälp av Andreasson. Backposition Läppistö, Andreasson som testar lyckan. Det är ett högt skott, Omark hinner upp den innan den passerar blå linje. Tyrväinen, Andreasson, Kinnimin framför Tomkins. Andreasson, Kinnimin nu bakom Tomkins.
Andreasson, Lepistö, Andreasson igen. Kommer nytt avslut, retur. Många vill ha pucken när den slås utmaningen undan av Jan Mulch. Lite mer attackmode i Luleå än vad det var i Frölunda. Det är inte så jättefarliga målchanser. Rask. Spelar ena centrallinjen för Lepistö, vidare upp för Andreasson. Så rensas pucken bort. Sen kommer lite för långt fram för Andreasson för att kunna klämma den direkt. 45 sekunder kvar i nummer 1 överläge. Connolly lägger för Linus Ströberg. De håller i och letar efter ett annat alternativ. Där är Jonas Rask! Och det är 3-1 Luleå när finländaren Jonas Rask skjuter Luleå nära SM-final. Det är först ett jättebra uppspel och ingång. Fröberg som håller i. Tomkins är något upphakad där. Så hittar man Rask. Perfekt positionerad i slottet, som det kallas. Det är inga misstag där. Det ska kontrolleras det här målet. Det är 22 matcher sedan Jonas Rask senast gjorde mål. Han hade 4 fullträffar i grundserien. I förvärvet från Örebro. Det är ju en situation när en Luleå-spelare kommer in väldigt nära Tomkins när Fröberg rundar muren. Ja, precis. Han blir lite upplåst där. Han inte riktigt uppfattar situationen. Han blir upplåst på Tomkins högra stolpe. Här. En kontakt där. Han fastnar lite med klubban på Connolly. På Connolly. Frågan är om Connolly har åkt dit av egen kraft eller om han har blivit intryckt dit, Connolly, av Folin. Connolly har ju definitivt kontakt med Tomkins klubba. Det är ju gjutet och han är ju inte tillbaka i rätt läge heller, Tomkinsen. Det är helt klart störd av det. Det är ju olyckligt om den liksom hakas upp och fastnar där. Kanadensiske målvakten Matt Tomkins är snabbt framme till en av domarna och påpekar det där. Och Mikael Nord meddelar sekretariatet hur domarna har upplevt situationen och om det kommer att bli mål eller inte. Spontant känns det ju tveksamt faktiskt. Ja, jag tycker att han blir störd där. Liksom det är svårt att komma ut framförallt. Det är en olycklig situation. Det är ju ingen mening alls från Connolly såklart. Men det hör ju inte till saken. Utan vi får se vad domarna kommer fram till. Men min känsla är att de kommer att döma bort det här målet. Mm. Icke godkännare alltså. Här kommer Mikael Nord med det tecknet som säger... Framgår det att anfallande spelare hindrade målvakten i målområdet. Där. Det betyder no goal. Inget mål Luleå. Fortsatt 2-1 i Coop Norrbotten Arena. Och då får Radan Lens åka tillbaka till utvisningsbåset igen. Ja, det gör han nog gladeligen. Men vilda protester här från hela Luleåskaran och även Thomas Brunanberg. Ja. Det är inget snack om att Connolly är på Tomkins, men har Connolly blivit inknuffad dit så har han ju ingen annanstans att ta vägen. Men det är väl just det som Erik Gustafsson tycker och han diskuterar med Micke Nord. En av huvuddomarna. Här har ni det igen. Folin ger han en liten skjuts in där. Ja. Sen fastnar klubban olyckligt liksom. Men, ja. Får lita på att domarna gör sitt bästa och sitt jobb. Fortsätt nummer 1 överlägga i halvminuten för hemmalaget. Turveinen. Rejält irriterad för Stefan Elliot efter en situation. Turveinen jobbar mot Lasu. Här är Omark och strax fullt manskap Frölunda. Eliasson.
från Jens Olsson på frampassningen också. Här är Sami Leppis som spelar för styrning. Omark, Tomkins, Omark och Tomkins igen. Friberg skickar iväg pucken för just inkomne Radan Lens. Fick samtidigt en tackling av Johanny Tyrvej. Det var Mattsson som en offside-avlossning nästan 6 minuter in i den andra perioden. Linus Omark fick den här chansen. Läppestö, en hård passning. Tänkt för styrning. Linus Omark styr. Försöker sen slå in pucken via, valla in den via målvakten. Över listan på det sättet. Men Tomkins står emot. Och den. Och två gånger. Ström från med sig Connolly i mitten. Det är en för brännslagen passning. Connolly går omkull, dundrar in i kortsargen. Såg ut som en närkamp med Norlinder. Remmer Söderblom missar passningen för Filip Johansson. Connolly är i spel igen. Det är Kinnvind som har pucken. Droppar den för Pyrokta. Tyrveinen. Pyrokta. Omark. Lägger det där mot bortre sidan. Andreasson håller i lina för Omark i mitten. Det är Filip Johansson som i sista stund slår undan pucken och kommer den. Ja, det blir väl en icing och det där. Det är från Frölunda efter 7-0-3. Ja, en 3-2 situation som Brännström inte riktigt uppfattade, men hade Connolly som drev på mål som han försökte nå. Sen vände spelet faktiskt, nu kollar vi på den igen. Sen vände spelet, var en 4-3 situation. Dropppasser från Elmer Söderblom till Filip Johansson. Satt inte där den skulle, det vill säga på bladet. Hon var rätt nära att bli utvisade, Mattias Norlinder, efter den där kampen med Jack Connolly. Vunnen teckning, hemmalaget här, Erik Gustafsson. Med hjälp av Rask. Trampar mot Filip Johansson. Mikko Petri. Leppistö. Friberg kan ta upp. Luleå vill försöka byta spelare. Eller Fröna vill försöka byta spelare. Luleå kör på med sitt. Här är Mikko Petri. Ströberg. Jonathan Andersson. Bär undan för Andersson igen. Norlinder, Lentz, Friberg. Han har varit inne en bra stund nu. Friberg lägger den för Joel Lundqvist. Champions League-fotboll. Det är semifinaler. Manchester City, Real Madrid och den andra mellan Liverpool och Villarreal. Jag letar efter Julius Honka. Jag har inte sett han. Nej, inte jag heller. Jag såg han på ett av misstagen på månaden. Men jag tycker Luleå fortsatt försvarar sig bra. Trycker på. Jag menar att han inte, jag tror inte att han spelar. Jag har inte sett honom i något byte i den här perioden. Han åkte på en utvisning tidigt i perioden, vill jag minnas. Elliot med det där skottet, men sen sparsamt vis det för Jonathan Andersson har varit inne och spelat med Oskar Engsund. Här är Ekbom spelar på skridskon på Elliot som vinner tillbaka. Pucken vinner den kampen. Lens för Mursak. Elliot. Lens inspelar Mursak som inte kan avsluta.
Connolly. Shinnimin. Hiddeback driver mot mål. Det har han ingenting för. Och det är Tyrväinen som tar puck. Tyrväinen letar och hittar inte Omark. Ska ha sitt spel just nu med mycket felpass, tycker jag, mycket passningar på skridskor och så vidare. Tyrväinen får med sig Andreasson, men inte pucken, och det är kanske det allra viktigaste. Roselli Olsen. Elmer Söderblom. Här uppe Norlinder. Även det här bytet, Staffan. Jonathan Andersson med Oskar Engsson. Och Engsson kommer här. Han med sig Jonas Rask. Engsson håller i. En räddning med Tompkins. Och powerbreak i Luleå. Klar. Det här gjorde du bra. Nu tar vi helg, tycker jag. Ja, nu tar vi helg. Willys har alltid helgmat i vardagspriser. Vem du än är, jag finns där. Bland vinden, bergen, mossen. Där ingen människa gått än. Steg ett. Ta steget. När stormen kommer, var seglet. Jag är Norden. Vem du än är, jag finns här. You gotta give a little, take a little. 9 minuter 40 sekunder kvar av andra perioden. Semifinal 5 mellan Luleå och Frölunda. Det är 2-1 i mål i den här matchen. Och för Luleå 3-1 i semifinalserien när Felin trycker den där mot Tompkins. Som i sin tur låter klubban ska ta hand om pucken upp i loppnätet. Bekymmer hela den här säsongen, skapar mycket chanser. Det har bara blivit 2 mål hittills. Ja, Isen kommer från Frölunda. Ett starkt slutspel, tycker jag, Ingmar Pick. Skapar mycket, men inte riktigt fått det att stämma. All right.
Wenström. Med sig Conway i mitten. Spelare som testar lyckan och returen är inte blockerad av Tomkins. Joel Lundqvist. Brännström fortsätter sätta press. Elliot får den. Tyrväinen har med sig både Omark och Kinemin. Omark här. Det är in i Tyrväinen och det är nära pucken. Ändå går till finländaren Gustafsson. Omark. Respekt om han för Omark. Ja. Fullt förståeligt. Ja. Ja, men kanske är lite väl mycket ibland. Spelar han in i mitten för Andreasson. Andreasson för Omark. Omark och Andreasson. Andreassons skott. Den går på täckande spelare. Christian Folin. De vet liksom inte riktigt hur de ska hantera. Här kommer sex man på planen. För Frölunda och det är ett lagstraff för bortalaget efter 12.35. Numerärt överläge för Luleå. Han vet inte riktigt hur de ska hantera Linus Omark i zonen. För går man aggressivt på han. Vi kollar på situationen här först. Lägger in den där man byter. Och där står det två spelare, vilket gör att man är sex på isen. Då kommer Connelly med avslutet. Kinemin. Där en liten stöt. Du har ju mött Linus Omark. Ja, men han trivs ju liksom i alla väder så att säga. Han går igenom trafik, fysiskt spel, inga problem. Jag löser det ändå. Han välkomnar nästan den här så han kan utnyttja sin offensiva tackling och rulla ut från det och skapa sig själv utrymme. Och när han ges tid som alldeles nyss, ja, då hittar han lösningar på det också. Så att, ja, är det ju... Så vad ska man göra? Är det, du får köra korset och hoppas på det bästa. Ja, det känns ju som att Omark spelar i en helt egen nivå i den här ligan. Och framförallt här i slutspelet har han ju varit majestätisk. Har ju en förmåga att liksom dra ner tempot för att sedan växla upp och liksom vrida och vända och ruskigt bra på att skydda pucken på den lilla kroppen. Att vara så stark och ha den balansen, det är bra grejer. Andra chansen i numerärt överläge då för Luleå i den här matchen. Kommer efter 12.35. Kurven är min en teckning. Leppiste. Andreasson tar avslutet. Det är högt. Rådning av det hos Eliusen. Tyrväinen ska gå till utrymme på andra sidan. Tyrväinen dock för Leppistö. Kinemin. Andreasson letar efter Omark som ska styra, som ska dirigera. Leppistö. Omark och Leppistö. Andreasson på högerflanken. Tyrväinen i närheten mellan cirklarna. Kinemin bakom förlängd målbur nu med puckkontakt. Andreasson. Leppistö. Andreasson lyckas hålla kvar med en liten marginal nära att Friberg hade fått ut den i mitten. Tyrväinen. Andreasson. Leppistö. Omark är på höger sida nu. Här är Omark. Det är inget avslut, inte än så länge. Omark, vad gör han? Han spelar för Tyrväinen. Leppistö. Och det är tur från Tomkins som han själv kan få. Flytta pucken bra, många fina pass inom laget men inga riktigt heta chanser. Frölunda försvarar sig på ett bra sätt, håller den hela tiden på utsidan. Tomkins suger tag i pucken när han ser returerna. Det kommer ju aldrig någon backskott när de här är inne i stort sett. Det är vid ett fåtal tillfällen på en match som Leppistö skjuter. Det är häftigt att se Andreas som lägger flippmacka. Vänder sig om Omark från henne i flippmacka. Hög svårighetsgrad, men de där killarna klarar. Gustafsson, Connolly, Edvinsson ut mot honom, Röberg, Omark. Fortsätter spela alltså, fast andra lirare har kommit in tillsammans med honom och Omark. Här är han igen.
Rask kommer till ett avslut. Man hittar lösning på det mesta, hittar han Jonas Rask. Får ganska mycket tid där faktiskt. Det är inte helt ofarligt. Nej. Avslut. Ett rätt vettigt läge för Rask. 12 sekunder. Sen är Frölunda fullt manskap. Det är Ryan Lasher som sitter av lagstraffet. Gustafsson. Här är Engsund. Och returen i mål av Jonas Berglund. Nu kommer 3-1 Luleå. Och där är grovjobbarnas grovjobbare Jonas Berglund. Som ger hemmalaget 2 mål försprång. Så smart är Erik Gustafsson. Han vet att de vill ta bort backspelet. Max Friberg tar en kliv neråt i banan för att öppna upp passen till högersidan. Och där kommer avslutet i jättefin position. Och sen är det Berglund som vinner kampen framför Tomkins. Rakar in en öppen bur. Första målet i slutspelet för Jonas Berglund. Det blir 4 fullträffar i grundserien. Jättebra spel av Erik Gustafsson. Att liksom... ja. Han vet att Max Friberg vill ta bort backpassen, tar kliv ner och öppnar upp. Så får man ett jättefint avslut. Så vinner man kampen framför mål. Berglund är ju ingen van målskytt. Han gör ju ofta jobbet i boxplay. Jag har ju också under säsongen när Luleå hade så enormt många backskador. Gick han ner och lirade back som han inte har gjort annat. Ja, sen, han har ju varit lite städgumma. Han fick hoppa in när Tyrveinen var borta där i Örebro-serien. Fick han hoppa in på hans position och städa lite där. Mångsidig där. Ja, en anti-allo. Ja. En som man behöver i sitt lag. Och tiden för Berglunds mål, 14.29. Lash, Elmer Söderblom. Retur kommer rakt ut från Lassinanti. Erik Gustafsson tog hand om det. Lars, Erik Gustafsson tar hand om nästa putt också. Visst, Staffan, det är mycket hockey och så kvar. Men det kommer ytterligare lägen här för Kinnemin. De vet sig Omar. Kinnemin håller i. Letar efter någon annan att passa. Det fanns inte så väldigt många. Och då gör han så här. Engsund. Jonathan Andersson. Andersson åker förbi Raran Lenz, åker förbi Elliot, åker förbi Jens Olsson, Omark, Andreasson, trötta Frölunda spelare nu. Omark, Andreasson i småspel med varann. Elliot fick den en kort stund i alla fall. Här är Omark. Den där passningen är för Jonathan Andersson. Tyrveinen, Omark. Spelar och Frölunda kan ta undan pucken. Kan man byta då? Ja, Patrik Karlsson åker för byta i alla fall ytterligare en spelare. Ja, långt byte i anfallszon för Luleå. Det är Kinnemen som drar igång. Det faktiskt åker 1,5 varv runt på utsidan i zon. Och sen tar Jonathan Andersson över. Kör ett varv han också. Och så är det full snurr på Frölunda zon. 3.33 kvar av den här perioden och så har vi 20 effektiva minuter i den tredje för Frölunda. Men det är 2 mål, Staffan. Det är 2 mål man ska hämta in mot ett Luleå som ogärna släpper in mål. Bolin inspelar på Henriksson. Mot Pyrock, han kommer inte in framför buren. Han håller pucken under kontroll, Henriksson. Pyrock är hela tiden nära. Nästa tar vidare Simon Edvinsson. In med pucken. Oj, och där är Friberg. Han skjuter utanför. Och pucken ur spel. Ja, det grinar emot. Det här är ju liksom en dunderchans
Max Friberg får den där. Bra spelat av Edvinsson som aktiverar. Petar igenom den. När man inte kan raka in dem där. Ja, det grinar emot. Ja. Verkligen. 12 matcher sedan han senast gjorde mål, Max Friberg. Niederbach. Norlinder. Berglund i vägen för pucken. Skickar ut den. Den har inte tillräckligt med fart för icing. Mattsson jagar efter och trycker till Filip Johansson. Einar Emanuelsson ständigt med pigga ben. Brännström håller i Rengsund. Brännström tar avslutet. Nytt långt byte för Luleå offensiv. Så även om man inte skapar någonting måste det vara otroligt påfrestande att försöka försvara sig hela tiden. Psykologiskt överpå man får också att det känns som att shit, de är överallt, de är över oss. Luleå har närheten till båset, kan byta in fräscha spelare. Isak Brännström här till exempel. För Brandon Kinnemin. Här är Jonathan Andersson. Ner för Connolly. Connolly vänder med Norlinder. Jag vet inte när Norlinder senast bytte. Han var inne länge. Engsund trycker skott. Kommer inte fram mot Tomkins. Men han fångar den ändå. Och äntligen en pust för Frölunda. 1-23 kvar. Det har varit ett par riktigt långa anfall för Luleå. Utsålt i Coop Norrbotten Arena ikväll igen. 6150. Det har riktigt varit den där slutspelskaraktärsmatchen när det liksom smäller, det är känslor överallt, utan match två är väl fortfarande den som sticker ut allra mest i den här serien. Känns som att det börjar infinnas en tröttnad. Man har spelat ett långt slutspel, man har gått på varandra ganska hårt. Här är ett läge för Omark, dubbelchans nästan. Tomkins täckte första, den andra fick Omark inte slag på. Här är Tyrväinen. Mark och Tyrväinen. Leftistö. Jens Olsson kan möjligen få lite lugn och ro för Elliot. Friberg, nej det blir inte Erik Gustafsson istället. Och slutminut av den andra perioden. Så det är så bra. 2-3 knack och så är man ute. Frölunda hela tiden ett steg efter, två steg efter. Nästa gubbe att fylla på. En halv minuten kvar av perioden. Max Friberg spelar kolossalt mycket för Frölunda just nu. Sätter press. Söderblom hämtar en rundar. Nick och Petri. Söderblom med en dribblingsräd. Får han till ett avslut. Oj. Han är på väg att göra ett försök i alla fall mot Lassinantti. Väldigt långt nästan hela vägen faktiskt. Jättebra aktion, men svårt att spela liksom. Man ska gå en mot tre och tror att man ska gå igenom hela tiden, även om man är väldigt, väldigt nära den gången. Perioden över och så är det lite stökigt där nere. Efter att signalen har gått. Det var Nico, Petri och Edvinsson. Här är Folin och Leppistö. Första läget var alltså Nico, Petri och Edvinsson och sen blev det helt plötsligt Folin och Leppistö. Men jag tror att det lugnar ner sig. Mm. Annars en period där Frölunda börjar bäst. 2-3 byten och sen är det Luleå som tar över den här tillställningen. Vi har en
tvåmålsledning att gå på inför tredje perioden. Vi tar en paus på TV4, fortsätter på C-more. Sändningen presenteras av Cobra Roller, en skyddssko från CEV, och Betsson, odds och casino i mobilen. Äntligen kan du se bra och se bra ut. Hos Glas hittar du läsglasögon och solglasögon för alla tillfällen, med känsla för design och kvalitet. Just nu får du 20% på hela vårt utbud. Hitta dina favoriter på wearglass.com. Danmark. Barndomsminne. Eller kill i magen. Varför inte besöka Danmark och upptäcka nya sidor hos en god bekant? Missa inte sista rea-helgen som pågår just nu hos Elgiganten. Vi hjälper dig hela vägen med din hemelektronik. Fråga oss. Välkommen till Elgiganten. Det här är en sång om bolån. Bolån ska vara tryggt och enkelt. Jag är så kär. Tyst nu, du förstör. Och hjälpa alla kunder. Transparenta bolån. Får dem att bry sig om sin boende ekonomi. Hjälpa varenda ställen. Boende. Huvudvärkseffekt, baristautmattning. Ipren lindrar huvudvärk och behandlar smärta vid källan. Ipren, huvudvärk behöver inte vara så dramatisk. Citygross tipsar. Kakor med glass. Nu har vi schysst pris på Ben & Jerry's och smör. Samma pris på citygross.se som i butik. Vi ses på Citygross. Hej. Hej. Behöver du tv? Ja, en till. Vi har ett stort fotbollsfan där hemma, men tvn har alltid upptagen. Ah, jag förstår. Hur stort är rummet? 15 kvadrat kanske. Det är en gillestuga. 15, det kommer man långt på. Då får du även plats med ett schysst surround-system också. Åh, det skulle han gilla. Du vet jag precis vad du behöver. Häng med mig. Kysst. Välkommen till Elgiganten. Du har ett val. Att se det här eller inte. Vi gör tusentals val varje dag. Vi köper, skålar, klickar, skippar. Är det inte dags att sluta? Och istället göra val som känns rätt. Nu och för framtiden. Köper du nytt eller begagnat? Gör det din pappa gjorde eller inte gjorde. För vad du köper, hur du lever och det du bryr dig om måste känns rätt. Det är det som räknas. Kapten Findus är ute på havet oavsett väder och vind. Han jagar den bästa kvaliteten och bevarar färskheten. Från hav till middagsbord. Prova Findus fröbakade fiskfiléer med en helt ny krispighet av spröda frön. Välkommen ombord. 3 Du la ju till mig ditt trevenemang. Jag har med mig blomman här. Jag tänkte kanske... Blomman? Ja, alltså, du får ju inte veta vem det är. Det är jättehemligt. Det är ändå ingen vinningstid. Förvånas du över dina torra och fula fötter? Gör det enkelt. Footmender fixar fötterna. Jag är så jävla besviken alltså. Att jag ska behöva jobba natt för att någon ska spara el och pengar. Stäng av mig då, om det är sånt himla problem. Får vi se hur kul det blir när alla fryser igen. Mm. Nej, men det känns ju lite olustigt att de som styr och övervakar oss här. Kontrollerar oss. Harry? Harry. Alla kan vinna. Du kan vinna. Det är slitigt att vara vampyr. Det här med att vi inte tål solljus, det ställer ju till en del problem. Då hämtar du ju för sent igen. Sen är det ju det här med att vi inte syns i speglar. Livet är krångligt, så handla hemelektronik ska vara enkelt. Jag handlar på Netonnet. Alltid direkt från lagerhyllan. Hej Sverige.
Din hälsa är allt för oss. Därför har vi tagit fram våra egna kvalitetskontrollerade varor som är bra. Både för dig och plånboken. Allt för att du ska må bra. Prova Double Sesam. En nyhet från Korvbrödsbagaren. Vagidonna är en vaginaltablett för torra slemhinnor i underlivet vid övergångsåldern. Besvären kan bero på östrogenbrist. Vagidonna innehåller samma östrogen som produceras naturligt i äggstockarna. Kan fås receptfritt på apoteket. Läs mer på vagidonna.se. Färgfemman. Unna dig lite färg i vardagen. Frankful. Cravings for a positive change. Australiens svar på Friends. We're seeing each other, right? We're having fun. Is this exclusive? Med en hel del drama. Do you actually think that he wants a relationship? What? Hey, heads up, I'm just turning on the call. Oh, no, no, no! Wonderland. Streama nu på TV4 Play. Hi. Nu är det ett pressat Frölunda inför den tredje perioden. Luleå har möjlighet att säkra finalplatsen. Idag de har också en tvåmålsledning att gå på inför den tredje perioden. Det är efter att rödklädda hemmalaget tog ledningen i första perioden via Isak Brännström. Och man har gjort första målet i matchen i alla möten i den här serien innan Carl Henriksson kunde kvittera. Ja, viktigt mål att komma tillbaka där ändå med ett mål för Frölunda i det läget. Men sen kommer ju då igen då Luleå fram och petar in den här fina passningen från Nordmark till Andreasson. Och så det här då, inom rätt överläge. I den andra perioden, ja. Jonas Berglund utökar ledningen för Luleå. Har nu tre mål mot ett. Och två mål att gå på alltså inför den tredje perioden där kniven nu är mot strupen på Frölunda som behöver vinna den här matchen. Så vad ska då Roger Rönnberg och Frölunda hitta på? Ja, det är det som är frågan egentligen, vad de kommer att göra för något. Jag tyckte att de var på spåret med när det handlar om det här med att kasta in pucken mot mål och ha mer spelare mot mål för att skapa en större trafik runt om målet och sådär. Men nu handlar det om att skapa zontid, använda sina backar, skapa lägen helt enkelt. Och det är inte det lättaste, det vet vi. Vi har sett det, Luleå är så otroligt starka på att stänga igen, spela centralt. Men de behöver få med sig några studsar, någonting som gör att det... Och det är en sista push. För mig är det mer tankarna in i omklädningsrummet nu. Är det så att du har med dig 20 man som tror på det, då finns det chans. Annars börjar de tveka nu, då är det slut. Svaren kommer om en stund när vi är tillbaka med den tredje perioden på TV4. På C More så fortsätter vi trampa vidare. Carol Baskin. I'm Carol Baskin. This is who we've been after. We're coming for you. Welcome to the best exotic animal show in these United States. This is a show I can sell this. America is gonna love you. I will never stop. I always thought cat people were weird. Joe versus Carol. Streama nu på C More. Leo Vegas presenterar Leo Jackpot. Spela de mest populära slotsen. Chans på över 110 miljoner kronor. Leo Vegas, Sveriges mobilkasino. It's a passion. It's a duty. Fashion kits, spot, home and beauty. Fast delivery to your door. Boosters to Nordic department store. It's happy shopping night and day. Att lyssna är att upptäcka. Att uppleva. Att komma varandra närmare. Just nu pågår vår stora season sale med fantastiska priser på sängar, soffor, matgrupper och mycket mer. Dessutom kan du dela upp ditt köp på 10 månader, helt utan ränta och avgifter. Välkommen till Mio!
Finish Ultimate. Vårt bästa maskindiskmedel hittills. Effektivt. Även mot matrester som torkat i 24 timmar utan försköljning. Finish Ultimate. Vår bästa renhet och glans. Äntligen kan du se bra och se bra ut. Hos Glas hittar du läsglasögon och solglasögon för alla tillfällen. Med känsla för design och kvalitet. Just nu får du 20% på hela vårt utbud. Hitta dina favoriter på wearglass.com. Veckans tips för oss medlemmar. Tack. Välkommen du med. Vi är på söndag som fortsätter bingofesten och vi har laddat upp med massor av vinster. Så är det verkligen. I två veckor har vi kvar världens största bingobricka och spelar fyra bingospel. På scen har vi såklart också några av Sveriges bästa artister. Så sitt inte lottlös. Vi ses på söndag. Hej, här är jag på ett bygge i Krokom. Irene, ortens bästa målare. Johnny, det här ser jättefint ut. Krokom eller någon annanstans. Bolist är ju alltid nära sina kunder. Prova svensk kyckling som du aldrig smakat den förut. Hos Max, Sveriges godaste burgare. Hej Sverige. Din hälsa är allt för oss. Därför har vi tagit fram våra egna kvalitetskontrollerade varor som är bra. Både för dig och plånboken. Allt för att du ska må bra. Få maximal komfort med Skechers Max Cushioning. Skechers Max Cushioning har en Ultra Go stötdämpning, Skechers Air Cooled Goga Matt innersula och en flexibel och slitstark yttersula av gummi som har ett perfekt grepp. Få ut det mesta av att gå eller springa med Skechers Max Cushioning. Hitta din Skechers återförsäljare på Skechers.se. På rydsbilglas.se har vi en AI-tjänst som analyserar din glasskada i mobilen. Du får svar direkt om det går att laga. Rydsbilglas har dessutom 100% klimatkompenserade tjänster. Boka idag på rydsbilglas.se. Men du Mattias, ja. Vad äter du så här år? Färskt sparris. Mm-hmm. Och? Grillad spetskål. Sparris och grillad spetskål? Nej, ena dagen äter jag sparris, nästa spetskål. Men det låter inte så standard. Men standard, vem vill ha det? Njut av färska grönsaker i sin renaste form nu när de finns. Njut av livet. Hitta din gör och självkänsla hos Bauhaus. Med skyddskäk. Hela Sveriges hemmakebab. The first seven seconds. 7 seconds to know if you love it or you hate it. 7 seconds of impulse, of prejudice. 7 freaking irrational seconds. I don't want to try to convince you. 7 seconds is enough. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Cupra Formentor. Sändningen presenteras av Betsson, odds och casino i mobilen och Cobra Roller, en skyddssko från Cevi. Det är hemmalaget Luleå som har ledning inför den tredje perioden. Det är ett Frölunda som måste komma i kapp för att säsongen inte ska ta slut idag. Jonas Berglund, senaste målskytten i matchen, till 3-1-ledning för hemmalaget. Och senare ikväll, hockeyallsvenska finalen, HV71 eller Björklöven, ett av de spelar i SHL nästa säsong. Här är det ett Frölunda som måste i kapp på 20 minuter, Roger. Vad har du sagt till gänget där inne? Att se framåt, att inte bli kvar i en ganska tung andra period för oss, utan att se möjligheter här och verkligen tro på det. Tror ni på det då? Ja, jag tror på det. Haft problem med forceringar de senaste matcherna, nu är ni i det läget igen att ni måste gå efter och jaga mål. Hur lyckas ni med det idag? Ja, vi måste oss kalla och få upp en bättre passningsprocent tycker jag. Vi kastar pucken alldeles för mycket här i andra perioden och är
jättemjuka i närkampen, alltså hårdare i närkampen och bättre passningar, för när vi väl kommer till anfallszon så tycker jag att det ser rätt så bra ut. Tack så jättemycket. Ja, tack. Vad ger du Frölunda för möjligheter, Stefan? Som det har sett ut så är de ju väldigt små såklart, men ja, det är 20 minuter, är väldigt, väldigt mycket hockey kvar. Men man måste hitta en tro, precis som Roger säger. Passningsspelet var ju undermåligt, minst sagt, i andra perioden tyckte jag stundtals. Men, samma start som man hade i andra. Hitta lite trafik och kanske få ett tidigt mål här som väcker liv i. Ja, indianerna är de väl fortfarande? Ja. Har det på bröstet i alla fall, eller på magen. Lenas fråga till Roger är begåvad. Tror ni på det? Jag tror på det. Ja. Tror spelarna på det, tror du? Man måste hitta ett sätt, men det är klart att en grundkänsla är att det grinar lite emot, man får inte att stämma, man jobbar inte som en enhet. Så att, vet inte om man tror på det fullt ut, men det återstår att se. Ja, det gör ju det. Det blev inga utvisningar i alla fall av det som skedde precis när visslan gick efter två spelade perioder. Den infekterade atmosfären som fanns där mellan Folin och Lepistö i första halvlek. 3-1-ledning för hemmalaget i rött inför den tredje perioden. Henriksson chippar ner den där. Engsund hämtar. Lasu länge förbi Omark. Andreas som kan sno den möjligen. Men inte så ändå. Utan Elliot. Elliot försöker hitta något alternativ till någon kamrat som har farten uppe. Det blir ingenting alls av det. Måste komma samlat och generera fart. Måste man dumpa pucken så måste man ha ett skifte. Det vill säga, inte på en yta där man chansar vinna tillbaka pucken. Istället för som där en svag pass. Om man åker och byter och 0% chans att vinna tillbaka pucken. Rask letar efter Fröberg. Det är Filip Johansson tar på. Och fem jobb ser han av Nico Petri. Lash, Edvinsson, Folin, Lash, Patrik Karlsson har inte sin klubba i isen. Bra försvarsspel av Fröberg där som lyfter upp Patrik Karlssons klubba. Vinner den duellen, den kampen. Fjärdolom prövar en dribblingsräd. Den blev ingenting av. Folin, Söderblom. Erik Gustafsson. Här är sin avblåsning. 17.27 idag. Exakt klockslag för V75s fjärde avdelning från Halmstad. Teckningssituationer. Elliot hämtar. Friberg. Jens Ols. Och Lundqvist helt ensam. Han ringer om tre. Som har sett in sig fram på bordet. Från Friberg, där fanns Joel Lundqvist, men dock någon meter från topp. Fortsatt så saknar Julius Honka i spelet. Finländaren utgick efter en period. Det är Jonathan Andersson som tar hans plats i de flesta byten, i alla fall med Oskar Engsund. Här kanske någonting för Niklas Lasu. Tittar vädren mot domarna, vet inte om Felins klubba var där i vägen och fällde Lasu. Det
ingen utvisning i alla fall av det hela. Filip Johansson mot Lasse. Här är Lenz. Ryan Lash söker yta mitt i spelar. Och så kommer Filip Johansson med en målmöjlighet som inte kommer fram mot Lasse. Bra möjlighet där, men inget avslut på mål. Nej. Kommer nära, men inte liksom hela vägen fram för Lundö. Söderblom. Hoppar täcka pucken. Kommer ett skott försök. Ingen icing på den där. Och det känns ju som att det ska till något alldeles extra om Frölunda ska hämta ikapp det här. För dels deras egen trubbighet, men också försvarsspelet från Luleå. Ja, vi har ändå sett hockey är märkesport. Ja. Om man bara ett mål så kan liksom hela momentumet skifta. Så helt plötsligt så flyger Frölunda fram. Så... Det gäller just att få det där målet. Ja, ja. Sundström. Robert Nilsson. Frölunda som har haft minst istid hittills med pucken är Sundström. Marken Nathan Andersson håller undan för honom. Sundström igen, lägger in framför buren, kommer inte fram. Berglund i vägen. Elliot hämtar den där. Lägger den på nytt ner den, men den drar på Jakob Nilsson. Nilsson med pucken längs isen. Sundström framför buren, här är Elliot. Täckande Mattsson, lyfts av Berglund men inte ur egen zon. Elliot in i högen av spelare och nu ut med en neutral del av Carl Mattsson. Det är för mjukt spel tycker jag i Luleå där man två gånger om har pucken under kontroll, får inte ut den. Samtidigt som Frölunda gjorde ett bra jobb, men får kämpa så hårt för att egentligen inte ens komma till avslut så får de slita som hundar. Kinemi försöker rensa undan den. Går för Pelin. Brännström missar. Norlinder. Kinemi snor den bakom kassen för Djurveinen. Läppiskt död. Andreasson uppe på benen igen och tar med sig pucken, har med sig Omark, har med sig Tyrveinen. Andreasson spelar där borta för Omark. Det är nästan Omarksklass på den passningen från Andreasson. Ja, han gillar inte att skjuta heller. Han har ju ganska bra läge att skjuta själv också. Lash. Tappar Folin balansen, Tyrveinen. Sedan passningen för Ove. Klockan tickar obehagligt snabbt för Frölunda. 7 minuter har vi hunnit på tredje perioden. Ove ska fortsatt hämtas in. Här är Jan Mursa. Elliot. Jens Olsson. Lens kommer inte loss. Undan Engsund. Olsson. I den styrningen då från Lens. Återigen får man hårt att få jobba för att komma till de här liksom halvdanna avsluten. Men fortsätter man så här så till slut kanske man kan vaska fram lite vassare målchanser. Ja, känslan är att det inte kommer att komma så där väldigt många vassa. Så det gäller ju att vara på hugget när de väl dyker upp. Ja, Luleå ligger på rätt sida. Hela tiden insida. Sorterar bra. Tycker man är rejäla. Förutom då här för ett par minuter sedan man var mjuka i utlägget två gånger om. Men ja. Kika på Pontus Andreasson. Vinner duellen. Upp med huvudet. Lite pausering. Håller i. Och så vill han göra. Ge tillbaka passningen till Linus. Som man har fått så många utav. Det
vilket radarpar de blivit. Ja, verkligen. Marco Andreasson. Tänk om de hade spelat från början, Johan. Hade ju dundrat upp på en 30 poäng till vardera de där två. Från början av säsongen och ganska långt in i den också, drygt halva och ännu mer än det kanske till och med, så var det ju Linus Omark, Linus Fröberg och Brandon Shinnimin. Sen ändrade man om. Tyrväinen blev center, Omark och Andreasson ytterforwards. Ja, snackar man hitta rätt där. Ja. Åter. Helmer Söderblom. Måste spela. Sen en enhet för Frölunda. Det är alldeles för mycket. En, två, två, tre, tre, tre. Man är fem där ute plus målvakt. Det är svårt att involvera han i anfallsspelet, men som en femma så måste man sitta ihop. Som en enhet, hjälpa varandra, kommunicera med varandra, skapa ytor och röra sig för varandra. Avsaknaden av Andreas Borgman, en av SHLs absolut bästa backar. Jag vet inte vilka superlativ man kan använda, men den är ju gigantisk. Ja. Ett tufft läge för Frölunda innan den här matchen blev ju... klasser värre när Borgman utgick senast och inte är disponibel för spel i eftermiddag. Det är 24 minuter som ska fördelas. Det är ingen riktigt som har visat att jag ska ta de där minuterna, fördela dem på mig. Utan jag tycker liksom att man har gjort ett försök i Edvinsson, man har gjort ett försök i Norlinder, Johansson och så vidare. Här är Petter Emanuelsson, storebror till Einar. Petter som ju... spelade i Kärpet i den finländska ligan en gångna säsongen. Gjorde rätt mycket poäng faktiskt i mål. Luleå, knappt 11 minuter från första finalen. Sen 2013, då blev man inte utskåpare, men man hade inte mycket att sätta mot Skellefteå som vann med 4-0 i den matchserien. Jag vet inte, ska Römer plocka målvakten? Någonting måste ju hända, Staffan, för det går ju i stå. Det är solåkningar som här till exempel kommer ingen vart alls. Instämmer, de spelar precis som jag var inne på, en och en, två och två hela tiden. De måste få någonting att bryta mönster, en stor tackling, just då naturligtvis. Någonting måste hända för att liksom bryta mönstret här. Och då menar jag inte att man ska dra upp fyra gubbar på läktarna och lägga ner krysset. Det hade ju funkat det också såklart, men lite svårare kanske. Hitta den i Frölunda som gör det, du. Power break i Luleå. Prova svensk kyckling som du aldrig smakat den förut. Hos Max, Sveriges godaste burgare. För dig som ställer om, tänker nytt och kämpar på. För alla er som gått er egen väg finns vi här som en trygg partner på företagarresan. Välkommen till Svea, banken för företagare. Min mamma sa burka, flaskor, panta, jag låter bli ditt livsuppdrag. Superhero, ideal. Vi måste prata mera. You gotta give a little, take a little. I Norrbotten är Luleå, knappt 10 minuter från SM-final i ishockey. Roger Rönnbergs Frölunda i underläge 3-1 i den här matchen. 3-1 i semifinalserien också. Det är först i fyra vinster som gäller. Så ett mycket prekärt och utsatt läge för Göteborgs hockeystolthet.
annorlunda. Lassinantti, han upptäcker pucken sent. Ja, man kan använda huvudet på många sätt. Ja, både Kenneth Andersson och Martin Dahlin hade varit imponerade. Många fotbollshjältar. Jag tror inte de hade vågat nicka en puck. Nej, det har du nog aldrig sett. Lash omkull och pucken för Brandon Shinnimin. Filip Johansson, Elmer Söderblom dribblar, får en utvisning med sig, hög klubba från Tyrväinen tror jag. Ja, och då ser här om det är en 4 minuter eller vad. Och då är det numerärt överläge för Frölunda efter 10:45. Johanni Tyrväinen direkt utan att passera domarna åker till utvisningsbåset. Han var på visiret den där, men den hade kunnat ta riktigt, riktigt illa. Ja. Är det här chansen? Ja, jag är beredd att säga det, absolut. Det här behöver de ha, i alla fall bygga ett momentum. Även om de inte är mål så måste de bygga liksom en tro, en energi och en desperation. Fullt läge i matchen. Numerärt överläge för Frölunda som på 9 minuter ska hämta in 2-målsledning som Luleå har skaffat sig. Här är Simon Edvinsson. Ytter sida för Filip Johansson. Perlin går hårt mot honom. Dit kommer Engsund också. Den är upp i backposition för Patrik Karlsson. Som inte får den förbi Isak Brännström. Edvinsson byter sida. Friberg. Johansson. Rakt på Berglund. Han får en ny möjlighet. Johansson. Friberg. Men nu är det så skickligt i boxplay. Ja. De visar ju här egentligen i hela perioden än så länge i alla fall. Varför de har den här ryktet om sig att vara så skickliga på att stänga ner matcher i ledning. Här är Ryan Lash. Kan han dyrka upp det här? Inspel framför buren. Undan av Leppistö. Studsande pucken. Forceras ut i mitten och vidare djupare av Jack Connell. 40 sekunder kvar i numerärt överläge för Frölunda. Mint har fått något fäste i Luleås defensiva zon. Här kanske. Lång åkning. Skott om Niederback. Lassinantti med räddningen och bort med pucken av Renström. Sekunder kvar. Det är en dålig passning. Lenz hamnar i trångmål. Omark kan ta den. Omark in och spelar boxplay. Och sekunderna tickar undan för Frölunda. Det blir ingenting den här gången heller i numerärt överläge för göteborgarna. Som kommer allt närmare ett uttåg. Det är en offside också. Det är 4 sekunder kvar och 2-0 botten arena. Bubblar av lycka! Fullt manskap, Tyrväinen är spel igen. Tyrväinen får den här möjligheten igen mot den mot Jens Olsson. Håller i, får med sig Andreasson. Och Luleå snabbt hem med sina spelare. Henriksson kommer inte förbi jätten Leppistö som passerar 24 minuters istid i detta nu. Vilket... Ny förvärv de plockar in under säsongen och sommaren har levererat och fortsätter att leverera. Han minns första matchen han gjorde samma Leppistö. Derby mot Skellefteå. Och hans reaktion efter, it was a fast game, it was a fast game. Men sen har han hittat rytmen samma Leppistö och varit en koloss, en jätte i ett defensivt urstarkt Luleå. Ja, det
bildat tillsammans med Erik Gustafsson. Vad jag vill påstå är SHLs absolut bästa backpar. 6.30 kvar. Det var intensiv diskussion, samtal mellan Roger Rönnberg och Anders Burström i Frölundabåset. Ska vi säga 2 minuter kvar innan de plockar keepern Matt Tompkins? Ja, det är väl en bra killgissning. Precis just det var. Läppistö. Och Gustafsson håller den längs sargen. Gustafsson bara skickar undan pucken lite lätt. Tompkins fortfarande i mål, står och lutar sig mot ribban. 5.56 kvar, vad ska Roger Rönnberg hitta på? Vad ska Frölunda göra? Hur ska man komma närmare? Hur ska man komma ikapp? Har du svaren? Får du Nobelpris? Den här rebusen som Roger Rönnberg pratade om efter matchen senast i Skandinavium. Ja, den har man ju verkligen inte hittat svaret på. Nej. Söderblom är en av otaliga dribblingsräder som inte ger någonting för Frölunda. Och den här semifinalserien började alltså här uppe i Norrbotten på långfredag med att Frölunda vann med 6-3. Sen är Luleå på väg att vinna 4 raka matcher. Ja, Luleå var inte så lika i match 1. Skapade visserligen långa anfall då, men öppnade upp sig brutalt defensivt. Köpte till väldigt många spelvändningar. Och då minsann var Frölunda effektiva efter det. Luleå skärp till sig effektiviteten och Frölunda ut i bilen. Med hjälp av Simon Edvinsson. Här är Joel Lundqvist. Lundqvist in i mitten. Pucken kommer inte framåt, Lassin Antti, för Sami Läppistö. Han måste berömma Luleå. Han har en tredledning inför tredje perioden. 4.17 tar på klockan. Många... Här kanske ett läge för Henriksson, men då är Lassin Antti med det var. När han väl får någonting att göra, då räddar han. Han kommer skott Edvinsson. Påtäckande Luleå-spelare, påtäckande Einar Emanuelsson. Ja, jag var på väg att säga att man har släppt in ett skott på hela perioden så här långt emot sig. Där kom det andra skottet för Frölunda. Och mindre än 4 minuter kvar av den tredje perioden. Omar. Tyrväinen. Andreasson. Filip Johansson sätter fart, tar med sig Jan Murschak. Det är en offside-avblåsning. Så händer saker en bit från pucken. Det var Carl Henrikssons möjlighet och kanske den sista för Frölunda att göra match av det här. Kommer lite för nära där. Svårt att göra någonting av det. Pucken hoppar och studsar dessutom. Lassen att det kommer upp stort för Luleå. Som så många gånger förr. Ja. I den här tredje perioden alltså 2 skott på mål. Totalt 2 för Frölunda. Luleå har inte skjutit 1 enda skott på Matt Tompkins. Ja, vilket får nu återgå till Roger Rönnberg när han sa, tror du på det? Ja, Roger trodde på det. Spelarna med 2 skott på mål. Det räcker med att det är en spelare som inte tror på det. Ja. Så fallerar det. Jag tänker lite så här, Staffan, nu när det är timeout Frölunda. Målvaktsmatchen i den här semifinalserien, den går ju solklart till Joel Lassinantti. Jag tänker stjärnspelarna. Jag tänker de som ska
driva spelet, vara kreatören, dirigenten, playmakern. Linus Omark mot Ryan Lash. Vi byggde upp det som en duell. Ja. Hur har det slutat? Ja, det är ju en knockout i rond 1, eller på att säga. I rond 5 får man väl säga. Men vi byggde upp jättemånga dueller här. Oskar Engström mot Folin till exempel. Tyrvinen mot Lundqvist. Det fanns ju enormt många dueller. Bula mot Roger. Målvakterna som du var inne på. Så enormt mycket dueller. Borgman fick utgå visserligen, men den duellen mot kanske Samuel Eppis dueller, Gustafsson. Ja, jag skulle vilja säga att Luleå vinner samtliga. 3.26 kvar, tredje perioden med Tompkins kvar i sitt mål. Han är ett par meter utanför det egna området nu. Den kanadensiske keepern vinner man teckningen, lär sig omkull. Norlinder för Radan Lens, hård press från Fröberg. Lundqvist kommer in i offensiv zon, dock inte med puckkontroll. Tompkins tvekar, ska jag sticka eller inte? Han är någon meter fortfarande utanför sitt eget område. Nu sticker han. När Tompkins lämnar målburen 6-5 för Frölunda nu, som behöver ett snabbt reduceringsmål. Lens hämtar pucken, tar hjälp av Friberg. Lens igen för Ryan Lash. Ett mål och det kan bli match. Filip Johansson lyfter den där högt. Lens hämtar. Isak Brännström mot honom. Isak Brännström lyfter iväg pucken. Den kommer att gå till icing. Det är enda gången som Luleå slagit ut Frölunda i ett SM-slutspel alltså. 9 år tillbaka i tiden. De andra mötena har göteborgarna gått vinnande ut. På den teckningen Joel Lundqvist, viktigt. Här är Filip Johansson för Ryan Lash. Lash lägger in den framför buren. Där fanns Friberg men också Lassinantti. Lash får inte tag på den pucken. Filip Johansson, den studsande pucken hålls kvar. Vem får den? Är det möjligen Karnalian? Kastar sig, men han får den inte förbi Norlinder. Friberg ner. Erik Gustafsson hämtar den. Försöker limma den längs sargen. Friberg för Filip Johansson som inte skjuter mål och inte träffar målet ens. Nästa kamp mellan Gustafsson. Den är här nu för Joel Lundqvist. Lundqvist för Friberg. Friberg letar efter Lash. Lefteste fångar pucken. Lägger den längs sargen. Vinklas vidare av Linus Fröberg. Åkamp mellan Norlinder och Brännström. Icing som följt 2-0-5 kvar. Står de upp här inne. Hela Norrbottenarenan. Det är ingen möjlighet för Luleå-spelarna att byta heller eftersom det blev icing. Frölunda kommer in med Patrik Karlsson, med Murschak, med Henriksson, med Söderblom, med Elliot och Edvinsson. Karlsson vinner teckningen, Murschak, Edvinsson. Elliot, kommer det något avslut? Elliot spelar vidare för Jan Murschak. Luleå klubba i vägen, som tillhör vem? Sami Lepistö, ja. Över 25 minuter istid nu för Lepistö. Nu kommer Omark in. Det är 1.54 kvar av den tredje perioden. Tyrveinen mot Patrik Karlsson i den här teckningen. Som Tyrveinen tar hem. Erik Gustafsson förbi alla. Det blir en ny ice. Nej, pucken har inte tillräckligt med fart. Elliot hämtar. Uppspel, slarvigt sådant. Lepistö, här är Omark, det är tomt mål, men det är en offside i mitten för Andreas som trycks in i offensiv zon. Gick det med Andreasson egentligen? Tar en stund innan han kommer upp på skridskorna. Ja. Inte råd att bli av med han igen. Avstängde två matcher. Något oroväckande för Luleå kanske honkar av. Får se hur illa det är. Ja. Visserligen har man en vecka till första finalmatchen. Vilket kan vara jätteviktigt för hans framtid här. Att inte match i närtid. Tompkins tillbaka i målet igen. 1.37 kvar. Det är så smått en vunnen teckning för Tyrveinen. Filip Johansson och Norlinder. Om det inte var det innan så började det ju faktiskt bli
rätt bråttom nu för Frölunda om man ska hinna göra någonting. Hängsund, Lars håller kvar den. Lenz får inte fram den. Jonas Berglund tittar upp, håller i, spelar istället rakt till Ryan Lash. Lash för Joel Lundqvist. Lundqvist nät för Filip Johansson. Högt upp går den pucken. Berlin omkull. Lash, Joel Lundqvist framför buren. Lassinantti behöver inte ingripa. Här kommer nästa utmaning från Friberg och så kommer skott. Norlinder på täckan med Jonas Berglund. Vilket jobb han gör. Omark i pucken, Omark mot tomkasse. Omark i mål. Det är 4-1 Luleå. Välkommen till SM-final. Luleå Hockey för första gången sedan 2013. Om man är tillfredsställd, om man är Luleå-supporter med det jobbet från Jonas Berglund som täcker skottet. Och det är Linus Omark som får äran att ploga in den där pucken. Och jag ska ha assist på Berglund också. Men det är så häftigt att se hur en grupp kan komma samman och växa i den gruppen, spelare för spelare. Man har inte mycket bättre lag än Frölunda tycker jag. Men som grupp, oj, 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 vad många nivåer högre. Han får ut Berglund, Stridkyre, vad mycket mer han får ut av sitt lag i den här serien. Omarks fjärde mål i slutspelet kommer efter 19 minuter och 13 sekunder av den tredje perioden. Att det var Luleås första skott på mål i tredje perioden. Så var det. Tre för Frölunda. Ett för Luleå. Här har ni Coop Norrbotten Arena. Sista sekunderna innan man välkomnar sitt lag Luleå till SM-final säsongen 21-22. Det blir 4-1 matchen mot Frölunda. Förlust i första, Frölunda vann 6-3. Sedan 4-2 Luleå, 4-2 Luleå, 2-0 Luleå och 4-1 den här eftermiddagen i Coop Norrbotten Arena. Ja, ser man tillbaka på den här serien så nyckelmatch naturligtvis nummer 2. Man studsar tillbaka, man respondar efter en svag första match här uppe i Luleå. Så studsar man tillbaka, gör en stark insats i match 2. Och därifrån, visserligen är kanske inte spelförande i alla matcher utan långt ifrån, när man vinner välförtjänt, man försvarar sig på ett tryggt sätt. Idag tycker jag att man är bättre laget, idag är man spelförande. Frölunda kommer inte alls upp i sin vanliga standard tycker jag, utan det här är Frölundas klart sämsta match i den här serien. Och så tackar spelar varann efter 5 matcher i semifinalserien, och för Frölunda väntar nu fiskebåten, badbyxorna, paddelrackerna, golfklubborna, solsemestern. Ja, vad man nu gör när man inte spelar hockey längre. För det är verkligheten för Frölunda. Utslaget i semifinal mot Luleå. 4-1 i matcher. Det är många i Luleå som förtjänar en hyllning. Vi har pratat mycket om Omark, vi pratar om Andreas, vi pratar om Tyrvin, vi pratar om Leppistö, vi pratar om Gustafsson. Vi pratar om Lassinantti, men det finns ju en sån som Jonas Berglund idag till exempel, ja, igen. Han gör en jättematch, bidrar med både mål och den här skottteckningen som han ska ha assist för, vill jag hävda på sista målet här. Tycker han är förtjänt av. Ja, det har han fått. Men jag tycker att... jag vill inte utesluta någon, Johan, utan jag vill faktiskt nämna varenda spelare som spelar en sekund, en minut för det här Luleå. För jag tycker att de gör det tillsammans. Och ska man vinna en serie, ska man göra det tillsammans. Och strax en kram också mellan Roger Rönnberg och Thomas Berglund. Två norrbottningarna som har haft sina duster.
Och den här gången är det Thomas Berglund som är vinnare. Och det är ett härligt tryck in i Coop Norrbotten Arena. Och alldeles strax intervju där nere hos Johan Thornberg. Men jag tror att Linus Omark är väldigt sugen på att ta åt sig av publikens hyllningar innan han kommer till tv-mikrofonen och tv-kameran. Det kan vi väl faktiskt låta honom göra innan han sätter sina ord på det han just upplevt. Jaha hörni, det är fullt pådrag här bakom. Linus, du sa inför säsongen att du är här för ett uppdrag. Berätta. Vad sa du? Du sa innan säsongen, när säsongen började, att du är här på ett uppdrag. Berätta. Det är jag, men det är inte slutfört än. Så det är 4 vinster till. Matchen då, om du skulle bara backa banden till starten ändå. Det är ändå en matchboll att slå in. Ja, men vi är här bättre från start idag än vi var sist. Vi vinner, lyckas vinna förra, men idag vill vi visa vår publik att vi är bra. Så viktig match. Betydelsen av 2-1-målet som gör ganska snabbt efter att de kvitterar, vad tycker du om det? Ja, men det är alltid psykologiska mål är jobbiga att få emot sig. Så det fick vi i deras första match här. Men Frölunda har varit bra. Men vi har varit extremt tajta här och svårt att skapa något på oss. Just styrkan, vi har pratat mycket om ert försvarsspel och så. Ni ser extremt trygga ut i försvarsspelet. Ja, men vi är ju tredje perioden, alltså vi stänger ner dem totalt. Så alla köper in i det laget, till, från keeper till materialare till de sitter inte spelar, så det är kul. Stort tack och grattis. Tusen tack. Linus Omark och Luleå Hockey är i SM-final för första gången sedan 2013. Det är efter att man besegrar Frölunda, vinner 4-1 i matchserien. Vi tar en paus på TV4. Vi fortsätter på C-more. Sändningen presenteras av Cobra Roller, en skyddssko från Sievi, och Betsson, odds och casino i mobilen. Ha, det var du här. Vad bra, då drar vi igång med det. Mimi, kan du hjälpa mig? Har du också skaffat hund, Lisa? Mimi. Vart tog vägen? Min mamma sa burka, flaskor, panta, jag låter bli ditt livsuppdrag. Till er som vill leva hållbart och kämpa på, för det är en dag imorgon som köper begagnat istället för sprillans nytt. För det är en dag imorgon. Boosta din självkänsla till sommaren. Med din personliga plan i VVs prisbelönta app är dina sommarmål inom räckhåll. Lev livet lite lättare. Från 53 kronor i veckan på viktväktarna.se. You gotta give a little, take a little. Nu tar vi helg. Ja, nu tar vi helg va. Willys har alltid gott om helgmat till vardagspriser. Men du Mattias, ja. Vad äter du så här års? Färskt sparris. Mm-hmm. Och? Grillad spetskål. Sparris och grillat spetskål? Nej, ena dagen äter jag sparris, nästa spetskål. Men det låter inte så standard. Men standard, vem vill ha det? Njut av färska grönsaker i sin renaste form nu när de finns. Njut av livet. Vem du än är, jag finns där. Bland vinden, bergen, mossen. Där ingen människa gått än. Steg ett. Ta steget. När stormen kommer, var seglet. Jag är Norden. Vem du än är,
Jag finns här. All you men with facial hair, listen up. No matter if you want to trim, shape, or care for that beard, we're giving you the tools to brush up so you can face the day feeling a little bit sharper. Whatever your style, master it with King C. Gillette. Nu maxar vi vårt tv-utbud med sport i världsklass. Vi ger dig även filmerna och serierna alla pratar om. Beställ ditt tv-paket på tele2.se. Tele2, obegränsad. On the road again. Just can't wait to get on the road again. The life I love is making music with my friends. Just nu på Circle K. Om du tankar tre gånger så kan du vinna boendepaket eller entrébiljetter till Gröna Lund, Skara Sommarland, Furuvik eller Kolmården. Välkommen! Svensk kyckling som du aldrig smakat den förut hos Max, Sveriges godaste burgare. För dig som ställer om, tänker nytt och kämpar på. För alla er som gått er egen väg finns vi här som en trygg partner på företagarresan. Välkommen till Svea, banken för företagare. Stopp! Stopp! Oh! Oh! Nej! Man måste jämföra innan man lånar. Jämför, jämför, jämför. Sommarens nyheter är på plats. Just nu får du 30% på massor av gardiner och prydnadskuddar i våra butiker och online. Välkommen till Hemtex. I vår öppnar vi på Arla äntligen upp våra gårdar och bjuder in till kosläpp igen. Alla ska få chansen att uppleva den speciella glädjen. Så läs allt om hur du kan se kosläppen hemma eller på plats på arla.se. Men, kan vi se vad vi har här? Ja, ah, det har hänt en grej. Vi ska få trillingar! Välkommen till Länsförsäkringar. Sportage plug-in hybrid. Lansering 23-24 april. Kia. Movement that inspires. I vår nya app TV4-nyheterna hittar du senaste nytt och analyserna. Antal döda. Ladda ner appen. Vi säger ett stort grattis och välkomna till SM-final till Erik Gustafssons Luleå Hockey. Ja, man vinner semifinalen mot Frölunda med 4-1 i matcher. Göteborgarna tar första matchen. Sen är det Gustafsson och company som tar fyra raka segrar. Och nu får de börja då sikta in sig på att sätta fast de där puckarna i finalraden. Första SM-finalen för Luleå Hockey sen 2013 är ett faktum efter den här tillställningen denna lördag eftermiddag, där det är Isak Brännström som öppnar målskyttet för hemmalaget i den första perioden. Ja, direkt efter tecknen där som Isak Brännström skjuter ett skott och så skjuter han två skott och den här pucken snurrar in mellan armen där och kroppen på Tomkins och 1-0 Luleå. Sen är det Frölunda som lyckas kvittera det. Carl Henriksson som framspelade av Max Friberg sätter 1-1 bakom Joel Asenati. Ja, baket av Friberg ut i sargen, stänger igen den och ser också Henriksson som kommer farande i mitten där. Och så har då Frölunda kvitterat till 1-1. Och skapade fler chanser efter det också Frölunda, ja. Men så kliver de fram. Omark till Andreasson och den passningen från Omark. Han lurar ju upp alla på läktaren. Ja, men han gör ju det. Han lurar ju ut i stort sett allihopa. Det är ingen som är medveten att den där pucken kommer förutom Pontus Andreasson. Och sen är det i numerärt överläge som Jonas Berglund petar in returen och sätter 3-1. Ja, direkt efter teckning där på, i powerplay där de ska gå in egentligen och bara försvara kan man säga. Och då får de möjlighet och tar den möjligheten dessutom.
Och sen är det ett Frölunda som försöker jaga men lyckas inte skapa mycket. Tre skott på mål i tredje perioden för sen man ligger under och så kan Linus Omark sätta avgörandet. 4-1 i tomkasse, skjuta Luleå Hockey till SM-final. Och vi ska få fler röster från segrande laget. Staffan Kronvall finns i omklädningsrummet. Jaha, Johanni Tyvinen, grattis till segern. Vad säger du om dagens match? Tack så mycket. Jag tror vi var redo för att vinna idag. Vi bestämde för första perioden att vi skulle komma hårt och spela bra. Och jag tror vi hade en bra 60 minuter idag. Vad tycker du är som gör, när tippar du över till Luleås fördel den här serien? Ni förlorar match 1, åker ner och snor match 2. Är det där någonstans ni känner att liksom, här vänder serien? Ja, jag tror förra matchen i Göteborg var den matchen. Att, vi var inte bra, men Lassi var så jätteduktig där och de kunde inte göra mål och vi hade en ganska lyckligt mål och vinna den matchen, så jag tror det var den största matchen i den serien. Och sen kommer ni tillbaka här i match 5, stänger ner dem totalt. Ni släpper alltså 3 skott i tredje perioden och stänger ner dem totalt. Ni har visserligen bara ett skott framåt och det är målet, men liksom, hur går ni in, vilken approach har ni idag till dagens match som gör att det blir så bra? Och vi bestämde att vi skulle inte gå till Göteborg igen och vi vet att de hade en flyg och lite slarvig dag för att ha en näp eller något. Så det är lite olika att komma hit eller att spela i Göteborg. Så vi bestämde att vi skulle fortsätta spela bra från starten och jag tror vi gjorde ganska bra. Blicka framåt, Rögle eller Färjestad, är det något du föredrar? Ja. Självklart, jag hoppas att det är Färjestad eftersom vi skulle börja hemma, men det spelar ingen roll. Vi ska vinna, vi vill vinna. Ikväll då, hur firar man en sån här serie? Det är en vecka kvar till nästa match. Hur firar ni genom laget? Ja, jag ska bastu lite och lite is bara. Det räcker för mig. Du, vet du vem som sjunger den här låten? Nej, förlåt, jag vet inte. Carola, en svensk klassiker låter. Känner du till Carola? Limpan är DJ för oss och han spelade ganska mycket. Grattis till segern idag och grattis till seriesegern här och välkommen in till SHL-finalen. Ja, tack så mycket. Härlig blandning av svensk kultur, Carola och finsk kultur. Att bastu är det man behöver efter att ha tagit sig till SM-final. Bastu, kallbad och Carola på det. Det kan inte bli bättre. Nej. Underbart firande för Luleå som stundar såklart. Som är klara för SM-final efter att ha besegrat Frölunda. Vi kommer att säga tack och hej här i TV4. Vi ska lämna efter oss för travet som tar över. Om ni vill se mer nedsnack härifrån, då är det C-more som gäller. Ja. Och det är också C-more som gäller ikväll 18.00. Ja, men det är väl om en stund, va? Eller vad? Ja. Hockeyallsvenska finalen är det då som drar igång om en liten stund mellan HV71 och Björklöven. Och vi fortsätter på C-more, men till TV4-tittarna säger vi tack så mycket. Sändningen presenteras av Betsson, odds och casino i mobilen och Cobra Roller, en skyddssko från CEV. Kia Sportage plug-in hybrid. Lansering 23-24 april. Kia. Movement that inspires. Power. Nu kan du och ditt barn prova Albert helt gratis fram till sommaren på hejalbert.se. Få tillgång till tusentals roliga övningar och spel i linje med läroplanen. Alltid utan bindningstid. Starta din provperiod idag. Vet du vad min mamma sa? Fantamera. Det du ger får du tillbaka. Fantamera. Är det inte genialt? Fantamera. Vardagshjälten räddar dag. Och det vill du vara det. You gonna give a little.
take a little